Den stora flyktingkatastrofen tog igång för några veckor sedan. Då blev jag bra på ett sätt som jag inte har blivit på väldigt länge. Jag grät över de många människoröden som kablades ut i media. Och jag grät över de tusentals, miljontals människoröden som inte kablas ut i media, men som jag vet finns där. I Syrien, Afghanistan, Somalia, Sudan. Eller de människor som inte är längre kvar sina hemländer, på väg bort någonstans, utan att veta riktigt vart de är på väg. Jag grät över människor att de hamnar i kläm i flyktingläger, på tågstationer och på temporära tältplatser. I väntan på att någon kanske ska komma och hjälpa dem till ett värdigt liv. Jag heter Johanna Sandahl och jag är ordförande för Skyddsföreningen. Och jag har den senaste tiden haft en, men nu får det ändå räcka, känsla i magen. Det där som väcker en allt för ofta sovande känslan av medmänsklighet. Och som får oss att agera. Och så har jag gråtit igen. Jag har gråtit över allt det där fina som kan komma en katastrof. Det där fina som sker när kunskap och känsla möts. Då när många människor reser sig som har tröttnat på att sitta i soffan och titta på. Och då när vi alla tillsammans skapar en folkrörelse, då kan vad som helst hända. Kampen för värdighet och kampen för alla människors lika värde är för mig samma kamp som den för planetens överlevnad. Allt hänger ihop. Utan fungerande demokratier, utan respekt för de mänskliga rättigheterna så kommer jag väldigt svårt att klara klimatutmaningarna. Och klarar vi inte klimatutmaningarna, då kommer antalet krig, konflikter och kränkningar av mänskliga rättigheter att öka avsevärt. Vi som här idag, vi känner ju till den här problematiken. Och jag behöver inte påminna er om situationens allvar, om hur bråttom det är. Vi vet alla här att om vi ska ha en hyfsad chans att undvika avgörande och farliga klimatförändringar, då måste vi agera nu. Och jordens medeltemperatur får inte öka mer än 1,5 eller kanske max 2 grader jämfört med förindustriell nivå. Jag behöver inte påminna om att det är faktiskt så att vi är på väg åt ett helt annat håll. De utsläppstrender som vi ser idag pekar kanske snarare på 3, 4 eller ännu högre temperaturökning. Och det finns ju en rad risker kopplat till det här. Vi vet att ekosystem riskerar att slås ut långt innan dess. Vi vet att många tätbefolkade områden riskerar att hamna under vatten. Vi vet att mängden färskvatten eller tillgången på färskvatten riskerar att minska dramatiskt på många ställen på jorden inom bara ett decennium. Vi som är här idag känner till allt det där. Men jag är också övertygad om att just nu i det här rummet finns det ett väldigt stort mått av, ovanligt stort mått av frustration, av vilja, av hopp och verkligen känsla av att nu måste vi göra till åt den här situationen. För lika lite som jag behöver påminna er om situationens allvar, behöver jag påminna er om att det faktiskt finns en hel del ljusglimtar. Den 29 november i år så samlas människor i Göteborg, Stockholm, Malmö och på jättemånga platser runt om i världen för det man tror kommer bli den största klimatmanifestationen någonsin. Många platser i världen, runt om i världen, så bestämmer sig enskilda företag och kommuner om att gå före. I städer som Freiburg, Malmö, Köpenhamn, Bogotá, Örebro, Portland och Helsingborg beslutar man sig om tuffa klimatåtgärder. Alldeles oavsett vad Paris-toppmötet kommer landa i. Utan för att det är smart. Det är smart ur ett miljöperspektiv, ett socialt perspektiv och ett ekonomiskt perspektiv. Den tvångströja som jag upplevde att i princip alla satt fast i inför och under Köpenhamnstoppmötet, den börjar vittra sönder. Det som då upplevdes som objektivt sant, att sisten ut ur fossilsamhället vinner, det är inte längre allenarådande. Sverige ska
bli ett av världens första fossilfria länder. Det sa statsministern i sin regeringsförklaring, och upprepade det häromdagen i FNs generalförsamling. Det är ett jätteviktigt budskap inför Paris-toppmötet. Och det är verkligen på tiden. Självklart ska Sverige bli ett av världens första fossilfria länder. Och menar vi allvar, så ska vi inte bli det lite någon gång då på sikt. Utan vi ska ha utsläpp nära noll år 2030. Jag är jätteglad över att så många här, det är fantastiskt mycket folk här. Och att vi arrangerar den här konferensen tillsammans med Kulturhuset. Kulturen väcker känslor, och när känsla möter kunskap, då händer det någonting. Och när många med samma känsla och samma kunskap agerar, då kan vad som helst hända. Välkomna till Klimathuset. Tack så jättemycket, Johanna. Det var fantastiskt. Och hej allihop. Jag heter Katarina Lur och jag är miljöborgarråd i Stockholm. Och jag har blivit inbjuden för att hälsa er välkomna idag. Och det känns ju fantastiskt att vara här och se alla er som sitter här. Det är ganska sällan som Stockholm har såna här viktiga och intressanta miljö- och klimatevent. Så att när man ser på schemat nu på hur många som är här, så känns det fantastiskt roligt. Jag har blivit ombedd att prata lite om klimatarbetet som vi gör i Stockholms stad. Och det är ju så här att när vi jobbar med de här stora övergripande miljö- och klimatfrågorna, så är det ju väldigt viktigt att man får med sig alla. Och det här kan ju vara ganska svårt. Det gäller att man går före, men också att man puttar på något som kommer lite efter. I Stockholm så har vi under senaste året skärpt våra klimatmål. Vi har satt upp tuffare mål, och till exempel så har vi då bestämt att Stockholm ska vara helt fossilfritt år 2040. Och vi har tillsatt en klimatgeneral som ska försöka samordna arbetet med det här inom staden. Och vi tar fram nya klimatplaner och klimatstrategier för hur vi ska nå fossilfrihet 2040 i staden. Stockholms stads egna organisation ska vara fossilbränslefri redan 2030, och vi stöder såklart målet om en fossilbränslefri bilflotta år 2030. Vi satsar på solel inom staden, vi satsar på energieffektivisering, vi har skärpt målet om matavfallsinsamling, och vi försöker driva på så hårt vi kan för att visa att staden kan gå före. Vi har också tagit fram en klimatanpassningsstrategi för Stockholm för att då hantera de klimatförändringar som vi redan ser i staden. Vi har också avsatt en klimatmiljard också för att kunna göra allt det här. Och det är ganska viktigt. Vi pratar om att vi måste också satsa pengar på att kunna göra de här åtgärderna. Kan vi inte bara prata? För alla de här åtgärderna så har nu Stockholm pekats ut som en av 10 städer i världen som ska gå före inför Parismötet och visa vägen hur vi kan bli fossilbränslefria. Och det här är städer då som har åtagit sig att kraftigt minska sina klimatutsläpp och som ska visa hur vi ska nå målen om en fossilbränslefri värld. Stockholm och andra städer har en oerhört viktig roll i att föra. I städerna så finns ju kraften och potentialen att visa hur man gör och hur man ställer om. Men en grundförutsättning för att staden ska lyckas är också att visa för medborgarna hur de kan leva mer klimat- och miljövänligt. Och en av Stockholms allra största styrkor inom klimatarbetet är att vi har invånare som vill leva miljö- och klimatsmart. Hade vi inte de invånare som tar cykel, som försöker äta mer klimatsmart, ställer bilen, åker kollektivt och ger oss mandat att göra de här klimatinvesteringarna, då skulle vi inte komma så långt. Nu närmar sig det avgörande Parismötet med stormsteg. Oerhört, oerhört viktigt för hela världen. Vi måste få igenom en bindande global klimatöverenskommelse. Stockholms roll är både att ställa om såklart för att minska våra egna utsläpp, men också verka som en inspirationskälla. Min förhoppning är att vi och andra städer kan dela våra idéer och visa dem för andra hur vi ska nå det här målet. Så nu är det upp till mig som politiker och till alla er att prata om det här, att puffa på och visa vart vi vill komma. Så med de orden så vill jag hälsa er välkomna idag till Klimathuset.
Och jag vill också då hälsa välkommen och upp för Benny Fredriksson som idag och imorgon är ledig för Klimathuset. Välkommen. Kulturhuset Stadsteatern kallas ofta för stockholmarnas vardagsrum. Jag tänker lika gärna på det som världens vardagsrum. Sedan Kulturhuset Stadsteatern invigdes för 40 år sedan är det här en plats där alla världens frågor och alla världens kulturer har mötts, stötts och löts. För de flesta människor i världen blir det också allt tydligare att en fråga är överordnad allt. Klimatet. Inget viktigt politiskt beslut som tas idag kan fattas utan att relatera till klimatet. Inget viktigt beslut inom näringslivet kan fattas utan att relatera till klimatet. Inget viktigt beslut här på Kulturhuset Stadsteatern kan heller inte tas utan att relatera till klimatet. Klimatfrågan skär genom allt. Stadsutveckling, energiförsörjning, konsumtion. Om mindre än 2 månader inleds FNs stora klimatkonferens i Paris. Det som avgörs där är, som professor Johan Rockström formulerat det, mänsklighetens viktigaste fråga. Och det är mycket möjligt att 2005 också är mänsklighetens hittills viktigaste år. Därför är det självklart för oss som en av Europas största kulturinstitutioner Sida att tydligt ta ställning för att lyfta klimatfrågan ytterligare. Klimathuset är ett unikt samarbete mellan Naturskyddsföreningen och Kulturhuset Stadsteatern. Ett unikt möte mellan folkrörelse och kulturliv. Senare idag uppträder 2 av Sveriges främsta musikartister, Bella Andersson och Frida Hyvönen, för första gången tillsammans. Klimathuset bjuder på en mängd av aktiviteter för barnen. Hörsalen där vi befinner oss just nu kommer under 2 dagar att vara navet i Klimathuset. Här har vi ett späckat program med seminarier, debatter som går in på alla aspekter av klimatfrågan. Det handlar om att få politiken att lyssna. Att visa ledarskap och greppa den stafettpinne som svenska folket räcker fram. Opinionsmätningarna visar år efter år att klimatet är en av de frågor som oroar svenska folket allra mest. Jag nämnde Johan Rockström nyss som snart kommer att hålla Klimathusets invigningstal här i hörsalen. Många av er lyssnade säkert i sommar på hans sommarprogram. Och det var det program som engagerat lyssnarna mest under hela sommaren. Och i det finns det förstås en enorm kraft. Johan Rockström menar att det idag redan finns en sorts allians för en mera hållbar värld. Men det är aktivister, forskare, näringslivet och på sistone genom påvens engagemang kyrkan som tagit täten inför FNs stora klimatmöte i Paris i november. Miljöborgarrådet Katarina Lurs ord här tidigare visar att engagemang och viljan finns även hos Stockholms politiker. De kommande 2 dagarna hoppas vi med Klimathuset kunna inspirera och informera mängder av människor så att trycket på politiken ökar ytterligare inför klimatmötet i Paris. Med de orden så skulle jag vilja be att Johanna Sandahl och Katarina Lund kommer upp på scenen, för att nu ska vi nämligen öppna det här huset lite mer officiellt. Nu tar jag fram det klassiska röda bandet. Är du beredd? Och förklarar här med Klimathuset för öppnat! Jag vill också nu hälsa den som är en av dem som ska leda er genom de här dagarna. Så är det en av våra kära skådespelare här på Stadsteatern Kulturhuset, Shima Niavrani, som jag ber att få komma upp på scenen. Välkommen upp! Kultursveriges mäktigaste. Inte det coolt? Hej och välkomna allesammans.
Så då har Klimathuset kommit till norra Europas största kulturhus som en upptakt till det stora klimattoppmötet i Paris i början på december. Här i hörsalen kommer det ske samtal om Sveriges roll globalt. Hållbarhetschefer får ställa sina önskningar till riksdagspolitiker. Vi kommer prata om matens roll, raw food, dumpstream, ny teknik, cykelinfrastruktur. Och som Benny sa så kommer den andra Benny Andersson och Frida Hyvönen uppträda. Och sen så, hur har kommunen jobbat självständigt i den här frågan? Mångfald och vit medelklass. Att inspirera till handling, hur skapar man motivation till det? Autentiskt ledarskap, hur kan konst på väggen förändra hela din process? Och hur nollar vi utsläppen? Mellan varven kan du gå runt i huset och få din cykel fixad, byta kläder, det kommer finnas food trucks. Och så kan du lyssna på fler ingående samtal på ekoteket, så det kommer vara fullspäckat. Dessutom kommer konstnären och artisten Apo von Malmborg. Varsågod upp på scenen, en stor applåd. Vill du ta en selfie? Vill du det så får du det, verkligen. Om du vill ta ett foto med mig så får du jättegärna göra det. Vi tar det sen, okej. Okay. Känn dig inte begränsad liksom. Ja, hon ska alltså avporträttera allting som sker på den här scenen live. Är inte det coolt? Så vi får se hur det går. Och snälla, måla mig fint. Alltså. Och det ska sedan auktioneras ut. Och var etc. berättar vi mer efter pausen. Så, varför gör vi det här? Många av er vet säkert redan det, men jag som lekman har fått under 2 månader ägna mig åt forskning och vetenskap för att sätta mig in i frågan. Eftersom att jag trodde länge att det räckte med att köpa ekologiska bananer. Och jag visste inte så mycket mer än så. Så jag har undervisat mig själv och därför ska jag undervisa er lite utifrån mitt perspektiv. Ni får rätta mig i pausen om jag har fel. Jag kommer inte bry mig, jag kommer hålla fast vid mitt perspektiv, men vi får gärna ge ett försök. Klimattoppmötet, Conference of the Parties, ses alltså för 21 gången i Paris i december och förväntningarna är skyhöga av flera anledningar. Naturskyddsföreningen har gett mig uppdraget att göra en enkel recap av detta klimattoppmöte. Och ni som är insatta vet ju att det inte finns något som heter enkelt i den här frågan. Alltså jag ska förklara på ett enkelt och lättsamt skämt. Lättsamt skämt. Det var för att de sa, gör lättsamma skämt. Och jag bara, jag vet inte hur man skojar om klimat på ett skojsamt sätt. Men jag ska i alla fall göra det med ett av världens största och viktigaste frågor som våra ledare kommer diskutera i Paris. Och det här är nog det svåraste jag har gjort i mitt liv, inklusive alla premiärer här på Kulturhuset Stadsteatern. Det här är alltså en politisk redogörelse av klimatfrågan for dummies. Och det är alltså inte ni som är dummiesarna utan jag. Och till min hjälp för att enklare åskådliggöra de 2 viktigaste funktionerna så har jag 2 skyltar. Jag vet inte om ni ser vad det står. Emma, du hade ju kunnat fylla i bokstäverna, men det står i alla fall möte. Och här står det avtal, så att inte ni missar vad världens ledare har hållit på med i 21 år. Så vad är det som pågår? Jo, det finns något som heter klimatkonventionen då. Nästan alla länder i världen ingår i klimatkonventionen. Och det var ett avtal som slöts på ett möte 1992. Avtalet säger att länderna ska gemensamt minska utsläpp av växthusgaser för att förhindra farliga klimatändringar, alltså den globala uppvärmningen. Ganska enkelt så. En gång per år samlas ländernas ledare på ett klimattoppmöte för att diskutera vägen framåt. Och därefter görs nya avtal för det de kommer fram till. Och i år samlas de i Paris. Och det här mötet är extra viktigt. Varför är det det? Jo, för att ett av de mest framgångsrika klimattoppmötena hittills ägde rum i Kyoto i Japan 1997. Och där förhandlades nämligen Kyoto-protokollet fram, som var det första bindande avtalet om faktiska utsläppsminskningar.
Så först ett avtal om att bestämma att det faktiskt skulle bestämmas att det skulle göra utsläppsminskningar. Sen ett avtal som bestämde utsläppsminskningar. Och Kyoto-protokollet gäller fram till 2020. Och nu i Paris är förhoppningen att det ska slutas ett nytt avtal om att det förra avtalet, Kyoto-protokollet, ska förnyas. Pju! Och där har vi det. Det är det som sker. Ett lika viktigt klimattoppmöte ägde det rum i Köpenhamn. Och det var jätteladdat och förväntansfull och många hoppades att man skulle lösa alla världens frågor på det mötet. Bara sådär. Alla världens frågor skulle få plats i klimatfrågan. Man skulle lösa fattigdom, stoppa växthuseffekten och göra hela världen till en bättre plats. Men det gick käpprätt åt skogen. Och tog luften ur alla klimatengagerade, inklusive Svante Axelsson här borta, som var tvungen att gå på Yasuragis bad typ en gång i veckan efter det. Och det är inte lätt för någon. Det har varit svårt att få ner de största utsläppsländerna. Det är sjukt svårt med så många saker att förhandla om. Och under mötena pratar man om så kallad bördefördelning. Inställningen tenderar att vara så att klimatfrågan är en börda för länderna, om jag har förstått saken rätt. Vilket i sig är lite konstigt och överensstämmer inte med någon forskning. Jag tror att Hans Rosling då, som vi alla nu kommer till i det här laget, har lärt oss med flyktingfrågan. Till exempel att politik och media sällan går hand i hand med faktisk forskning. Så jag har undersökt lite i saken. Citigroup har anlitat värsta forskarteamet för att räkna på kostnaderna för att alternativ 1 göra någonting åt klimatfrågan eller alternativ 2 bara skita i det. Och de kom fram till att för att agera och nå klimatmålen så kostar det ingenting. För att alla de investeringarna kommer löna sig och nå till besparingar och kommer inte alls ha någon effekt på den globala ekonomin. Men om vi inte gör någonting så kommer det kosta världen 44 biljoner dollar fram till 2060. Det skulle alltså vara extremt billigt att nå klimatmålen och extremt dyrt att köra på som vanligt. Så vad fan är då problemet, kan man fråga sig. Är inställningen att om andra löser det så kan enskilda personer vara free riders och försöka tjäna så mycket som möjligt på att andra gör jobbet. Men det är också lite konstigt för det kostar ju mindre att jobba hållbart. Så free riders är jävligt dåliga på finanser helt enkelt. Synd för dem. Så därför behöver vi ett avtal mellan alla länder så alla är med, annars skapas ju inget nytt system. Och nu låter det lite på mig som är cyniker att klimatfrågan har gått i stå under 23 år sedan avtalet om klimatkonventionen slöts. Men tvärtom, ofantligt mycket har hänt. Solenergin till exempel har fullkomligt exploderat. No pun intended om man säger så. Och folk är mycket, mycket mer medvetna om sina vardagsval. Kyoto-protokollet har lärt oss något viktigt. Att det kan vara byråkratiskt och jobbigt att sluta ett avtal. Men när allt är på plats är det mycket lättare än man tror. Till exempel under den första åtagande perioden inom Kyoto-protokollet kom länderna överens om att okej, vi minskar utsläppen med 5%. Men resultatet blev faktiskt 20%. Så kort sagt, teorin är svårare än praktiken. Vi vill ju alla vara medvetna och vi har ju någon slags självmedkänsla inbyggt i vår ryggrad. Och vi är ganska trendkänsliga, framförallt kanske här i huvudstaden. Även om vi inte alltid tycks förstå varför så lär vi oss genom trender att det är bättre med vegomat, det är bättre att cykla, inte köpa kläder som vi gjorde i tredje världen på billig arbetskraft. Och det politiska systemet och marknadens krafter anpassar sig efter hur vi lever. Även om vi ofta tror att det är politiska beslut som skapar förutsättningar för våra levnadssätt. Och det kanske säger lite att nyckeln till förändring är medelklassen. Vi.
Vi är ganska duktiga på att skapa nya trender, efterfråga fler restauranger med råkost, ifrågasätta textilindustrins utsläpp och barnarbete, vi är bra på att kompostera, återvinna, åka tåg etc. Vi influerar varandra. Som ett exempel kan vi se kriget i Syrien och flyktingkatastrofen. För ni minns säkert det här, för media och politiker förde en jargong för bara en månad sedan som byggde på att det är svårt för ekonomin att ta emot flyktingar, till exempel. Det är en populistisk retorik som fungerar lite som ett falskt draperi över våra andra inrikesproblem. Men när vi som ett kollektiv bevittnade bilder och empatiserade och hajade läget, så började vi samla in kläder, pengar, åkte ut med båtar för att plocka upp flyktingar, donerade, spred länkar på sociala medier för att skapa medvetenhet. Men fortfarande ligger det ju på en politisk nivå att öppna gränser och skapa lagliga vägar för flyktingar. På samma sätt fungerar klimatfrågan. Vi kan förändra en livsstil, men det är fortfarande de politiska makthavarna som måste se till att det ska vara billigare att åka tåg än att ta flyget. Att det serveras vegetarisk mat i skolorna. Vi kan ju säga så här, cykla mer. Men politikerna måste se till att det finns bra och säkra cykelbanor. Vi kan låta bli att köpa billiga kläder från företag med stora utsläpp. Men politikerna sätter ju förutsättningarna för de företagen. Så hur ska jag veta exakt vad den här är gjort? Liksom? Därför är det viktigt hur avtalet kommer se ut på klimattoppmötet i Paris. Hela jordens framtid hänger dock inte på ett endaste möte. Så bli inte ledsna ifall det inte blir bra på just det här mötet. Jag kan säga att det är en process. Och det är den processen vi är en del av under dessa två dagar. Och vi behöver inte uppfinna så mycket nytt. Utan vi behöver bara lägga pusslet. Om vi kan cykla som i Holland och Danmark och leva på solenergi som i Indien, Bangladesh och Tyskland, om vi kunde åka tåg som i Japan, så skulle vi i stort sett vara framme. Vi skulle ha ett nytt system. Vi behöver inte ens knoppa ihop något nytt. Vi skulle bara härma. Vi är helt enkelt här för att göra klimatfrågan till en mainstream-rörelse. Och det var det, 2 månaders research på ett ämne jag aldrig ens har ägnat mig igenom. Och med mig på scen så har jag min vapendragare som har tagit paus från Yasuragis bat idag. Generalsekreterare för Naturskyddsföreningen, Svante Axelsson! Jag vet, jag vill ta över din position. Kan vi göra det? Vadå, Benny var ju här, han kan ju typ anställa dig. Ja, kan man snacka med honom sen? Vill du spela Ophelia? Så tar jag över det här med att sitta på möten. Ja. Ja, vad härligt. Ja, skulle vi kunna få bort dem här? Kan vi få? Perfekt. Ser du vilken häftig scen vi har? Ja, och vet ni vad det föreställer? Det här är när jorden har gått under och vi har skapat en ny mänsklighet. Då kommer allt ut så här. Precis. Det här är när vi var typ fiskar. Ja. Då var det här min kompis Dan. Där bränns. Ja, det är sjuk nu. Hela havet stormar och vi här inne. Ja, exakt. Och här är himmel. Ja. Vi kan ju se vilka val det har gjort när olika personer kommer in, vad vi lägger dem någonstans. Det här är Benny Anderssons gunga från Kristina från Duvemåla. Så vi vet att han kan sitta där och... Kommer han pröva den igen, tror jag? Jag vet inte, han kanske tar sönder den. Men... Men då kör vi vidare då. Ja, så vi har en dag framför oss. Ja, vi har en sjukt lång dag framför oss. Drick mycket kaffe och var kvar, annars blir jag ensam och Svante kommer ju somna också. Så vad kan vi göra för att Sverige ska bli en framgång? Eller Paris ska bli en framgång. Sverige ska bli en framgång i Paris. Vad kan vi göra? Säg. Det undrar vi. Och därför bjuder vi in Johan Rockström på scen. Känd. Vack. Det enda glada jag är att jag har haft dig som elev. Det tycker jag är en otrolig styrka. Student heter på universitet. Ja, det heter kanske, men då är det. Min bästa lärare. Så det känns lite skönt vilka frukter som man kan få efter sig. Och du tänker ju, ni har ju också faktiskt sommarprogrammet. Det är ju allas snackis i sommar.
Och nu vill jag höra lite mer om vad du tänker om världen och Paris. Och vi återkommer med samtal efteråt. Sinan är ditt. Varsågod. Tack Svante. Och god morgon allihopa. Fantastiskt att vara här och fantastiskt att det är så många här. Jag ska börja med att ursäkta mig och säga att jag precis landat från New York. Om jag liksom inte slumrar till, men om jag slöddrar till så beror det på det. Och jag vill börja i änden som jag tror vi alla, jag vet att vi alla delar. Det är så mycket som står på spel. Och ibland så liksom, tänker vi kring 2015 ungefär som att lägg inte allt för många kort på bordet. Dramatisera inte upp hur avgörande 2015 är. För tänk om vi inte riktigt lyckas. Och är det inte så då att vi kommer ju ha massor med möjligheter efteråt att kanske rätta till det vi inte lyckas med 2015. Eller så finns det någon som säger att jo, men vi måste faktiskt satsa allt det här året. Det här liksom make it or break it. Och jag tycker att vi ska på något sätt ändå erkänna att det här är det helt avgörande året för mänskligheten. Visst kommer vi ha möjligheter att under 2016, 2017 fram till 2020 liksom skruva på det som vi kommer överens om. Men ur vetenskaplig synpunkt så är det ingen tvekan om att det här är slutet på en lång resa. Och vad som händer i Paris i december kanske är det viktigaste beslutet vi tar i mänsklighetens historia på planeten. Och anledningen till det är ju att vi vet att redan idag har tecknat in oss för någonstans 1,4-1,5 grader. Vissa forskare menar till och med redan 2 grader. Vi vet att vi följer en väg som enligt IPCC tar oss till 4 graders uppvärmning i slutet av detta århundrade. Och jag tänker ibland på det med slutet av detta århundrade att min 15-åriga dotter Vera, om hon vill ha barn så kommer hennes barn vara vid liv 2100. Och att vi står inför en situation där vi är den generation som kommer att få titta våra vuxna barn stint i ögonen och de kommer säga, vad gjorde du 2015 när ni hade all forskning på bordet, ni hade alla möjligheter och så gjorde ni ingenting. Det samtalet vill inte jag ha. Det samtalet vill ingen ha. Så att det är så nära i framtiden dessutom. Det är inte som om vi kan krypa under någon sorts tidsaxel och tro att det som vi bestämmer 2015 inte kommer att spöka tillbaka i framtiden. Utan precis tvärtom, vi talar om realtid. Dessutom är det så att vi vet att fönstret står fortfarande öppet för en hållbar värld där vi fortfarande kan ha en stabil planet. Och det är så fantastiskt att det är så. Att det är inte bara en dyster, mörk resa till 4 grader, ett ställe vi inte har varit på de senaste 4 miljoner åren. Ett ställe som vi vet kommer att leda till katastrof. Man kan summera det på många sätt, men jag har faktiskt valt att uttrycka det på följande sätt. Att om man listar alla de konsekvenser vi har väldigt god grund för att idag artikulera när det gäller risker med 4 grader. Allt ifrån oförmågan att försörja världen när det gäller mat, ända till de enorma chocker vi kommer ha i termer av sjukdomar, torka, översvämningar. Att det blir som antagligen som att leva i ett permanent världskrig där fienden är planeten. Och det är förstås en situation vi inte kan acceptera, varken praktiskt, moraliskt eller ur ett perspektiv att vi har ett etiskt ansvar för alla medmänniskor på jorden. Men fönstret är öppet, och fönstret är öppet kanske bara 5-10 år till. Och det är det som är så dramatiskt. För det handlar ju inte om att vi ska på något sätt nå noll omedelbart. Utan det handlar om att vi måste böja den här förbaskade utsläppskurvan och börja röra oss mycket, mycket snabbt i den mest spännande, storslagna transformationen till en fossilfri värld som mänskligheten någonsin har genomfört. Det är en revolution till en hållbar framtid. Fönstret är öppet precis nu, och det är därför det är så viktigt att vi kommer överens 2015. De löften som ligger på bordet nu när det gäller utsläppsminskningar, datumet gick ut igår, 101 länder har levererat. Och man ska säga två saker om det tycker jag. Det ena är förstås att det är fullständigt otillräckligt. Det visar ju att vi medeltal kommer röra oss långt över 2 grader, antagligen 3 graders uppvärmning. Vi vet också att det är nästintill löjeväckande att tro att man kan liksom stoppa uppvärmningen vid något så specifikt gradtal, utan sannolikheten är ju snarare att när vi går över 2 grader så börjar återkopplingar i planeten som självförstärker uppvärmningen att hugga i
Allt ifrån att is smälter och blir mörkare och själva absorberar värme ända tills att vi förlorar metanlager, koldioxidlager från våra ekosystem på jorden. Att antagligen är det så att 3 grader kan mycket väl, eller till och med sannolikt innebära både 4, 5, 6 grader alldeles oavsett vad vi gör. Utan att världen, planeten går från att vara vår bästa vän som buffrar våra påfrestningar till att bli vår fiende och självförstärka förändringar. Så därför så säger vi från forskarhåll att 2 grader är inget mål. 2 grader är det absolut högsta taket. Det är liksom själva smärtgränsen för planeten. Vi måste hålla oss så långt ifrån 2 grader som vi någonsin kan. För bortom 2 grader så går vi in i okänd terräng. Så allt det här riskbilden och allt det här gör att 2015 är vår bästa möjlighet och möjligtvis vår sista möjlighet att klara av att verkligen starta en process mot en hållbar framtid. Och därför så tycker jag att det är så oerhört positivt och hoppfullt att det här året börjar. Det är ju att vi är nästan säkra på att vi inte kommer göra Köpenhamnsmisstaget. Och det beror på det enkla faktumet, och det är en slump, att stats- och regeringschefer faktiskt kommer att träffas 3 gånger i år och prata om mänsklighetens framtid på en hållbar planet, på en hållbar planet. Och det är fantastiskt, för det innebär att vi liksom får chans att konfigurera och kämpa med och jobba med allt från Stefan Löfven till Angela Merkel till Xi Jinping till Obama och Dilma Rousseff och så vidare. Först i Addis i juli, förra veckan i New York och så i Paris i december. Och ni anar inte hur viktigt det var att 193 stats- och regeringschefer fick lyssna på påven Francis i generalförsamlingen förra veckan. Alltså det var en hallelujastämning i generalförsamlingen, för att tala liksom bokstavligt. Han griper tag i den här frågan på ett sätt som är alldeles oerhört. Han är helt och hållet kalibrerad i vetenskapen. Och sen så tar han förstås ett otroligt djupt etiskt ansvar och säger i klarspråk att mänskligheten hotar skapelsen. Vi har inte rätt, men vi har också ett ansvar att förvalta skapelsen. Och alla medmänniskor har samma etiska, moraliska rätt till en god framtid på jorden. Och nu gäller det att vi alla samlas, håller händer för att klara en hoppfull resa till en hållbar framtid. Och hans huvudbudskap var i princip att nu är det dags att transformera våra drömmar till verklig action. Och det skapar en sån positiv stämning att många länder till och med valde under den här veckan att till och med toppa upp sina klimatlöften. Och det skapar en helt ny vind i klimatsamtalet. Och det är inte bara påven som skapar det, utan jag tror att både vi känner, alla vi i det här rummet känner att det blåser en ny vind när det gäller klimatsamtalet i världen. Jag menar, kom ihåg att det absolut mest använda ordet i klimatförhandlingarna, det är burden. Det är börda. Alltså det är burden sharing agenda. Va? Du sitter i din 70-gradsvante, jag sitter i min 70-gradsvante, jag, och så försvarar vi våra länder. Då ska vi hem med den bästa dealen som ska kosta så lite som möjligt. Och det har förändrats i grunden från ett samtal om att, hur mycket vi ska uppoffra till ett samtal om de möjligheter som finns i en transformation till en fossilfri värld. När John Kerry idag försvarar USAs, får man nog ändå säga, väldigt ambitiösa målbild med 32% utsläppsminskning till 2030 jämfört med 2015. Kom ihåg, alltså på 25 år 30% utsläppsminskning. Vi börjar närma oss en amerikansk ambition som är transformativ. Då säger han, anledningen till att vi gör det här är självfallet för att minska klimatrisker. Som han argumenterar inte för ett miljöperspektiv, utan för ett säkerhetsperspektiv. Vi kan inte acceptera att ha en destabilisering av nationer på grund av klimatet som riskerar amerikansk säkerhet. Och sen säger han att anledningen till att det här är en positiv agenda är att det är världens största marknad som öppnar sig. En 6-7 triljarder US-dollar marknad för en transformationen till en fossilfri värld. En marknad som är mycket, mycket större än den marknaden som öppnade sig 1990 när vi gick in i interneteran. Det är den amerikanska argumentationen. Och sen kommer president Obama upp och säger någonting som jag fullständigt håller med om. Världen har redan tippat över till en logik där hållbarhet är vägen till framgång. Problemet är inte att vi inte gör saker. I princip alla länder gör saker. Till och med Indien basonerar stolt över sina stora investeringar i vindkraftverk. Alla inser att även om vi sopar vetenskapen åt sidan
så är vi snart 10 miljarder människor där vi inte har 1,5 utan 4, 5, 6 miljarder personer med medelinkomst som motsvarar en genomsnittlig europé med alla samma rätt till god välfärd. I en sån värld, alldeles oavsett de vetenskapliga riskerna eller riskerna som vi ser från vetenskapen, så måste vi dela på de begränsade resurserna vi har på denna lilla, lilla planet när vi har gått och blivit en så stor värld. Så det är ingen tvekan om att vi har tippat över. Poängen är bara att det går alldeles för långsamt. Men det är en mycket, mycket bättre plats att vara. Det vill säga att vi har förflyttat oss från en situation där vi var tvungna, alla oss i rummet, att kämpa med en diskussion om huruvida vi har ett problem. Och huruvida det här problemet är tillräckligt stort för att vi verkligen måste agera. Till att idag ha ett samtal om hur kan vi öka takten? Hur kan vi se till att verkligen få en transformativ förändring? Jag tycker att det största problemet idag är att våra politiska ledare förstår, respekterar forskningen, men har inte riktigt insett att det är en revolution. Det är en transformation som går i en takt som innebär att det handlar om ett helt nytt projekt Sverige. Alltså transformationen till en fossilfri välfärdsnation Sverige till 2030 är en transformativ resa av en enorm magnitud. Så det är det som kvarstår. Men förra veckan så var det skäl att fira. Det var verkligen det. Alltså att världens ledare skrev på det nya ramverket, de globala målen för hållbar utveckling, var en enorm framgång. Kom ihåg att det här är slutpunkten på den största konsultation som någonsin har hållits i världen. Från 2012 till idag, 194 länder som kom överens om ett nytt ramverk som explicit innebär att vi ska radera fattigdom, radera hunger, ha god välfärd i en universal agenda som gäller alla länder på jorden inom planetens gränser. Det här är enastående. Det är ett enormt steg från de gamla millenniemålen och ett väldigt stort steg från vår gamla, eller låt oss säga då, vår numera obsoleta definition på hållbar utveckling, som fortfarande har handlat väldigt mycket om tänk globalt men agera lokalt, ha välfärd, ekonomisk tillväxt och minimera miljöpåverkan. Nu handlar det mycket mer om, eller helt och hållet om, åtminstone på pappret, att säkra välfärden inom hårt satta globala miljömål. Det är en enorm framgång. Nu ska ju förstås det här då implementeras, och det är den stora utmaningen. Men statsrådschefer har kämpat med det här, och de har skrivit under på det, och de är alltså jätteväl förberedda för att komma till Paris. Och det innebär att resan fram till Paris nu handlar, tycker jag, om att fortsätta hålla trycket. Jag ska avsluta där, Svante, bara med att säga två ord om det här med trycket. Den känslan jag har, jag tror vi alla delar det, är att i och med att det blåser en ny vind, det är mera möjligheternas vind som måste puffas av riskbilden. Så att vi måste lägga den vetenskapliga riskbilden att de här katastrofala konsekvenserna som mänskligheten står inför om vi inte gör någonting måste vi ha på bordet. Docka dem med möjligheterna. Och i och med att det är så våra politiska ledare allt mer ser diskussionen, så tror jag att trycket underifrån opinionsmässigt är viktigare än någonsin. Det kan ju visa sig lite paradoxalt, men det beror alltså på att jag tror vi är så nära nu att tippa de här besluten i rätt riktning. Så att du vet, vi börjar segla förslör, och vad vi kan göra är att liksom se till att det blåser lite hårdare på det här seglet, så att Stefan Löfven och Margot Wallström och alla politiska ledare i världen känner att de verkligen har vårt stöd. Ni har ett mandat att agera. Vi har i vetenskapet gett det här stödet genom att ta fram ett Earth Statement som är, tycker jag, idag världens bästa vetenskapliga sammanfattning av vad som behöver hända i Paris. Det är 8 punkter, det är inga överraskningar för er. Vad är det som är unikt med det här Earth Statement? Ja, det är att vi tar fram det från forskarhåll. Men sen har vi bjudit in religiösa ledare, celebriteter, borgmästare från alla stora städer, företagsledare, sportpersoner, ungdomsledare, att alla skriva på det här Earth Statement. Och vi vill ha det så brett som möjligt för att vi ska kunna hålla händer och säga ni har, kära ledare i världen, ett mandat att agera. Och jag tycker, jag vet att du också håller med om det, Svante, att det som är mest spännande idag, det är ju att näringslivet har tagit rygg på forskningen på ett sätt som är alldeles enastående. Alltså jag kan inte hitta en enda seriös företagsledare idag som inte säger vi är med på båten. Vi välkomnar ambitiös klimatpolitik. Vi välkomnar de stora SDG-målen. Vi välkomnar skarpa mål för biologisk mångfald, luftföroreningar, färskvatten, klimat. För vi kan vara innovativa och framgångsrika inom den spelplanen. Den måste vara fastställd,
men vi är med på båten. Och jag tror att definitivt att det svenska näringslivet är om möjligt i framkant även bland de internationella företagsledarna. Så att det finns en situation här där det politiska ledarskapet måste få höra från näringslivet att skarpa politiska beslut kommer välkomnas av näringslivet. Skarpa politiska beslut har stöd från oss medborgare. Och att det kan vara en fullständigt ovärderlig hjälp i det här läget. Och ett väldigt konkret exempel på det avslutningsvis är det som Johanna refererade till tidigare. Att vi har en regering idag som faktiskt säger i riksdagen att Sverige ska bli ett av världens första fossilfria länder. Var kommer det här ifrån? Ja, det kommer faktiskt ifrån det enorma tryck som bara de senaste månaderna har lyfts fram med supermiljöbloggen som frågar alla politiska ledare om ni ställer ni upp på att Sverige ska kunna vara det globala exemplet för framgång. Visa att en fossilfri nation kan vara världens bästa strategi för jobb, tillväxt och bra välfärd. Och så puttrar det här upp i systemet tack vare att det är lokalpolitiker och entreprenörer, det är företagsledare och det är miljörörelser. Och alla engagerar sig så mycket så på bara några månader så når det ända upp i regeringskansliet och vi får väldigt snabb operationell verkstad. Det är klart det beror på att 2015 är 2015. Det är liksom en sån unik chans vi har nu. Och politikerna känner det. Det nu gäller att visa framfötterna. Sverige visar verkligen framfötterna. Det var med stolthet att se Stefan Löfven ta initiativ och skapa en frontgrupp tillsammans med Dilma Rousseff och Angela Merkel och andra politiska ledare. Och sen, Sverige tar nu ett initiativ med en fast-track-grupp på 8-10 länder för att starta implementeringen av SDG-målen. Sverige är tillbaka på den globala banan efter 10 år av tystnad får man säga. Så det är ett enormt spännande läge för oss här i Sverige också i det här läget. Så att det här mötet är otroligt viktigt ur den aspekten också. Jag stannar där. Tack! Tack. Vill du sätta dig ner? Ja. Inte allt för länge dock. Jag är inte bekväm. Nej, men självklart. Men jag tänker det låter både så alarmerande och hotfullt. Du är lite av en pessimist, optimist personlighet. Men du pratar också om att medborgarna måste visa politikerna att vi stödjer skarpa beslut. Och så pratar du om att det är en revolution, det är ett nytt system som ska komma till Sverige. Men på vilket sätt, alltså jag menar, hur ska man fungera som en gräsrotsrörelse för miljön? Alltså hur kan medborgarna stödja skarpa politiska beslut? Hur går vi in till väga? Alltså till att börja med, och där tycker jag att Naturskyddsföreningen har varit fantastisk att liksom börja med att slå allianser med andra aktörer. Mm. Jag tror det är väldigt viktigt att miljörörelsen inte är miljörörelse och liksom jobba lite grann. Så, för det är fantastiskt med miljörörelsen. Jag stöttar den helhjärtat. Men den skickar en annan signal. Den skickar en gammal signal att det är miljön. Och ska vi skydda miljön. Utan jag tror att vad ni gör idag. Att hålla händerna med företagsledare. Med forskare. Med kulturpersonligheter. Och visa att det här är en samhällsomvandling. Mm. Och sen kommunicera det överallt. Så nu tror jag det bara handlar om. Det handlar om liksom kulsprutmetoden. Ni vet, bara spruta ut så mycket tryck som det någonsin går. Så att journalister verkligen känner att jösses, vilken fart det är på de här frågorna. Så jag tror att det är läget just nu. Det är lite med metaforen vallhund. Man får inte skälla, man kan samla flockar och tycka lika. Och det är det som säger att man får fram ett antal överraskande allianser. Då är politikerna sist i den här rörelsen. Men typ jobba intersektionellt. Att miljörörelsen faller på sitt eget begrepp som en miljörörelse. Fast det är en social rörelse som bör verka för andra, med andra funktioner i samhället som verkar för jämställdhet och jämlikhet. Exakt. Jag har funderat, som du också var inne på, som jag tycker är så intressant. Paradoxen med den här enorma hotbilden som är allt mer helt klockren. Och ingen, alltså förnekarna är ju ganska få ändå, trots allt. Och så det här liksom att vi har egentligen hjärnspöken. Alltså, kan du lyfta upp den här mytbildningen? För vi är tydligen mer rädda för klimatåtgärden än klimatförändringen. Är vi så passiva? Mm. Och kan vi så här få ner den här rädslan för klimatåtgärderna? Kan vi få bort myterna som gör att vi kan liksom förlösa oss till handling? Men du ser att det är liksom punkterar myt för myt nu i världssamfundet där du åker runt och hör olika debattörer. Är det nya världsbilder, nya vittnesbörd som dyker upp? Ja, det är ju verkligen det. Och det är svårt att hänga med. Och man märker att även tunga ledare inte riktigt hänger med i svängarna. Jag ska ta ett sådant exempel. Men
Det är alldeles uppenbart exempelvis att den gamla myten, alltså oljebolagens sätt att gå in i Köpenhamn var ju som följer, jo, vi litar på forskningen och vi tycker att klimatfrågan är viktig, men våra modeller visar att världen kommer behöva ha billig fossil energi de kommande 30 åren för att vi ska ta ansvar för fattiga människors möjlighet till utveckling. Så vi vill inte hålla på och förstöra klimatet, men vi tar vårt ansvar och levererar billig olja. Självklart. Absolut. Ja. Idag är den myten ihjälslagen. Det gäller inte längre. Bästa sättet att radera fattigdom i afrikanska byar är inte längre ett centralt kolkraftverk någonstans inom huvudstad, utan det är decentraliserad off-grid solpanelsteknologi tack vare att Kina idag utvecklar teknologin så snabbt att den är effektiv och konkurrenskraftig kostnadsmässigt. Vi har världens fjärde största ekonomi i Tyskland som genom sitt energivände ju idag har dagar där man levererar 25-40% av elen från vind och sol och inte från 2-3 oligopola energileverantörer utan från över 2 miljoner småskaliga entreprenörer som ligger och levererar in i nätet. Vi har, jag hörde precis bara förra veckan här, en otroligt viktig, jag menar, alla är vi överens, det skulle jag ha sagt tidigare, att det räcker inte bara med politiska beslut utan vi måste ha styrmedel, vilket jag lärde från dig på Ultuna för många här år sedan. Och det är ingen tvekan om att det kanske med skarpa styrmedlet är ett pris på kol som i Sverige har haft sedan 1990. Men det får vi inte till. Trots att alla säger att vi är överens om det så går det inte rent politiskt. Men då visar det sig att vi har stora företag som nu väljer att själva helt unisont internalisera pris på kol. Idag finns det 400 bolag i världen som tillämpar ett pris på kol på mellan 30 och 50 US-dollar per ton koldioxid. Till Paris kommer vi ha 1100 företag. Och ni vet vad som händer då? Det är att de bryr sig inte om politiken. De bestämmer sig för att belasta fossila investeringar med ett pris på kol, vilket straffar ut dem. Precis lika effektivt som ett riktigt pris på kol. Okej, så visst, medborgarna kan tänka på det när de investerar i fonder, att de ska vara hållbara, etc. Alltså man kan sätta press på företag, alltså så här, det här är mitt beslut som är medborgare, jag investerar i den och den fonden, och kan på det sättet verka politiskt, liksom, i och med att de företagen i sin relation till politikerna då gör andra val. Men jag tänker då, till exempel om man ser till, alltså, hur skapar man medvetna val? Alltså, är det ekologiska bananer som gäller, eller på vilket sätt kan jag verka politiskt? Mm. Ja, där tycker jag vi har ett dilemma, och det innebär att jag tror att vi ska agera på två fronter. Å ena sidan så ska vi bejaka det du säger, att medvetna val, ekologiska bananer eller hållbara livsmedel, hållbara lösningar för både drivmedel och transporter och mera tåg och så vidare. Det är viktigt. Men vi vet ju av erfarenhet att det kommer aldrig penetrera mer än kanske 10-15% av befolkningen. Och nu måste vi få alla med på båten. Och det innebär att vi måste också agera på den andra banhalvan, nämligen att alla indifferenta människor måste göra automatiskt hållbara val. Och då måste det bli billigare att göra rätt och dyrare att göra fel. Alltså idag har vi den här liksom lite upp- och nedvända ekonomiska bilden. Jag är intresserad av att se hur du ser på det, Svante. Alltså att vi på något sätt ska vara, det ska finnas en betalningsvilja att betala lite mer för hållbarhet. Det är tusan så mycket dyrare att ta tåget ner till Europa och flyget. Det måste bli precis tvärtom. Va? Därför måste vi straffa ohållbar konsumtion, produktion, vilket gör att vi kanske inte behöver ha de här, alltså, lite hårt draget. Alltså det här med kunskapskampanjer och medvetandegörande, det ska inte vara så viktigt. Det ska vara så mycket mer attraktivt och så mycket lättare att vara hållbar att vi per automatik är hållbara. Alldeles oavsett om du har läst eller lyssnat på sommarprogram eller gjort det. Ja, men det är det som är problemet. Det finns för mycket valmöjligheter. Alltså, så här, utbudet är så stort. Och det är som typ när George Bush sa under sin presidenttid att han inte ville att klimatfrågan skulle stå i vägen för den amerikanska livsstilen. Alltså det är lite så att folk tänker så här, ja, men ni kan ju ägna er åt klimatfrågan, men jag vill fortsätta leva jetset. Mm. Och du vet, och den där spökar ju fortfarande, men det är det jag försöker betona här, att den myten håller på att dö. Mm. Och den håller på att dö även bland de som proklamerade den från början. Och den håller på att dö av följande skäl. Det är så uppenbart att lösa klimatfrågan är det mer teknologiskt attraktiva, det hälsomässigt mer attraktiva, det ekonomiskt mer attraktiva. Alltså en Tesla-framtid är roligare än kolgruva. Mm. Och det är så uppenbart att det är så. Alltså det är mera, det är så att det här liksom, den coola, teknologiskt avancerade framtiden ligger i den hållbara framtiden. Det finns liksom, man kan till och med hålla och säga,
Det finns liksom ingen framtid som är hållbar. Vi kan inte leverera ett gott liv för 10 miljarder människor på den här gamla The American Lifestyle is not up for negotiation stilen. Den kommer inte leverera. Så att det är så otroligt intressant idag att vi har gått ifrån att det handlar om att försaka för miljön till att nu använda miljön som verktyget för framgång. Och det tycker jag är intressant, va? Det är, ja. För att lägga in en fråga där, så jag tycker vi har ju klimathuset här och vi kommer ju också, som du har inne på, att få ett avtal i Paris sannolikt. Det är något svagt, det är 72 grader. Och frågan är, hur glad ska man vara? Alltså, vad som snackar sig för ett dåligt avtal? Egentligen borde det vara ett avtal för 2 grader. Och vi leker ju med också det som Obama pratar om, tipping points på andra områden. Alltså avtalet är ju inte allt. Det finns ju många andra goda krafter. Och vi leker med klimathustanken, liksom, Parisavtalet är golvet. Väggar och tak gör andra aktörer. Hur ser du på den bilden och framförallt hur kass får det vara? Och det trots allt säger att det är en framgång. Alltså finns det någon slags bottom line på avtalet i Paris? Det gör det förstås, och som du väl vet så tillhörde jag ju de här die hard aktörerna som menar att vi behöver inget mindre än ett juridiskt bindande klimatavtal som binder alla under en 2-graderskurva. Och det är klart, det är liksom, det är drömutfallet och det kommer vi inte få. Men jag tycker ju idag, jag har faktiskt ändrat uppfattning där, va? Liksom det optimala får inte bli det bästas fiende. Och då blir frågan, vad är liksom bortom här för Paris? Och då tror jag att vi ska absolut kämpa allt vi kan ända i kaklet för att få frivilliga löften från alla världens länder som ligger inom en 2-gradersbudget. Och då blir frågan, kommer vi klara det? Jag tror inte riktigt det, va? Och då blir frågan, kommer vi kunna proklamera Paris som en framgång ändå? Vilka är kriterierna för det? Och då tror jag att kriterierna, nu spekulerar jag bara. Kör! Allt spelar sig in, va? Jag är rätt. Om det är någon som spekulerar så är det du. Ja. Nej, det är snart tvärtom. Han är forskare, han får spekulera. Exakt. Vadå, Hans Roslinger i det hela tiden? Han forskar, nej. Det är entertainment. Jag älskar Hans Roslinger. Jag med. Jag med. Alla tycker lika här. Nej, men alltså, det första är att det är fantastiskt, och det vet vi redan att vi kommer lyckas med, att vi bryter sönder Annex 1 och Annex 2-logiken. Det vill säga att alla länder sitter i samma båt och alla länder har samma ansvar, förstås i olika takt. Va? Brasilien lämnade in sitt löfte igår, 37% absolut utsläppsminskning för 2030 jämfört med 2005. Tittar man på de siffrorna så baskar man om de inte är mer ambitiösa än EUs löfte och USAs löfte. Det här är otroligt viktigt, och det är ju ett kriterium för framgång. Att vi har alla länder i världen som verkligen förpliktar sig att gå med slutsparen. Det andra är då, hur långt från 2 grader måste vi nå? Och då tror jag rent spekulativt att det kanske inte behöver vara så långt över 50%. Alltså nu är vi någonstans på 30%. Men säg att vi når till 60-70% av 2 grader, då har vi så ambitiösa planer att länder i världen ligger på 30-40% utsläppsminskning till 2030. De ligger på 70-80% till 2050. Och då har vi äntligen tippat från det här skruva lite på marginalen-politiken till hoppsan. Här måste vi ta stora beslut och göra stora infrastrukturförändringar och stora energieffektiviseringar och faktiskt rätt så mycket styrmedel på bordet också. Så det kanske är så att, och eftersom vi vet med säkerhet att näringslivet är på, vi vet med säkerhet att lösningarna kommer vara mer attraktiva, de kommer vara hälsomässigt mer gångbara. Så att när bollen väl börjar rulla så kanske vi överträffar våra mål. Eller jag tror att till och med att det är väldigt sannolikt att överträffa våra mål. Så det finns någon tipping point där, va? Och det måste vi börja fundera allvarligt på. Vad ska den lägga sig för att vi ska kunna stämpla Paris som en framgång. Sen slutligen då, slutkriteriet då, eftersom vi har den här frivillighetsmodellen som har det positiva i sig att vi kan då revidera, vilket är bra, alltså vi kan återkomma om ett par år och toppa upp, men det måste ju följas av absolut superskarp rapportering, verifiering och monitoring, va? Det måste ju gå att straffa de som inte uppfyller sina mål. Vi måste ha någon sorts shame and blame struktur, va? Som på något sätt måste etableras. Och den är ju svår idag. För att det är samma logik, tänker jag, för folk som deprimerar, kan man säga, ta en dag i sänder. De här har ju inte fått insikt än, som är så fega. Så det är kanske bra med korta tidsbeslut som man kan skruva åt strängarna hela tiden. För de har inte fantasin nog att ta tuffa beslut just nu. Men så kan det vara, definitivt. Men kom ihåg också att någonting som kan överraska oss, det är ju
Tänk om vi har Sverige gånger 20, det vill säga 20 länder i världen som bestämmer sig för att ha fossilfria 2030-2040. Och så visar det sig att det där är jättesvårt, jätteutmanande, men att det verkligen levererar. Och att det börjar bli green race i världen, att jäklar, det här vill vi ju inte halka efter. Här tycks det ju vara så att det här skapar en hel del jobb och det verkar ju säkra en spännande ekonomisk... Man lägger ner förhandlingar, det är ju bördefördelningsfilosofin där. Om det är... Ja visst, om vi nu talar om istället att det handlar om att konkurrera om möjligheter istället för att fördela bördor, då blir det kapplöpning. Och det, alltså jag tror att vi har väldigt goda chanser med kapplöpning. Såg ni pressmeddelandet från Shell i förrgår? Helt otroligt, va? Shell lämnar Arktis. Stranded asset, $3 miljarder. 3 miljarder, tack! Alltså det här är enormt intressant från Vattenfall till Shell, där liksom man börjar backa ur den här dinosaurielogiken att framtiden skulle ligga i de gamla fossila energikällorna. Det är ju rätt kul att det är Storbritannien som startade hela den här resan, som i sitt peak hade 2000 kolgruvor, för några månader sedan stängde ner sin näst sista gruva. Och den sista där var ett museum. Men då får det vi hoppas att, ja verkligen, och vi hoppas att Sverige kan agera som att det framgångsland det är även under klimatuppmötet. Tack så mycket! Tack Johan! Tack själv! Kaffe Panorama och ventilera era tankar hos The Good Tribe. Och vi ses här igen 11.15 och under tiden så hinner ni klämma in ett samtal på ekoteket Staying Within the Global Carbon Budget eller testa på dataspelet Future Happiness Challenge på plattan scenen längst ner i huset. Eller så kan ni gå och smaka lite på food truck. Så 11.15 fortsätter vi här om ett samtal om Sverige och klimatfrågan globalt. Och så vill jag att det ska hashtagga klimatvaxa. Twittra ut så här nyheterna sprider sig runt om i hela världen. Ta selfies. Welcome back. Välkommen till resten av oss, är vi välkomna till Klimathuset. Då går vi raskt vidare till nästa programpunkt, Sverige kan. Sverige är ju ett litet skitland i jämförelse, men inte så jättestor betydelse. Om Sverige ska minska sina utsläpp så betyder det inte jättemycket för världen. Enda sättet för Sverige att minska utsläppen är att bli ett föregångsland, det goda exemplet. Så hur pushar vi Sverige att vara ett föregångsland och inspirera resten av världen? Vi svenskar, vi är ganska självgoda och vill vara bättre än alla andra länder, men vi är inte det idag. Vi skulle kunna vara det, vi har grymma förutsättningar. En klimatforskare från Kina som är ett av världens största utsläppsländer har sagt att Kina kommer inte göra som västvärlden säger, utan Kina kommer göra som västvärlden gör. Och det är lite idén bakom att vara ett föregångsland. Jag vet inte om ni har sett det här YouTube-klippet med en kille som helt plötsligt börjar dansa på en gräsäng och sen så får andra på parken för sig att de också vill börja dansa och sen så dansar alla i parken. Och det är lite att vara ett föregångsland. Och vi kan ta det där om det var viktigt. Jag pratar gärna om det är någons mamma, så tar jag gärna det. Jag är svärmorsdrömmen. Ja, det är du kanske lite för gammal för att ha en. Hur som helst, det är att vara ett föregångsland. Börja dansa, så hänger resten på. Det räcker inte med att sitta på klimattoppmötet och säga, hörni, ni måste börja dansa. Men hur ser förutsättningarna ut? Vilka riktlinjer behöver företagen? Och vad gör de själva? Svante, du ska få presentera upp våra kära gäster. Just det! Nu har vi ett härligt gäng på gång. Och vi tänkte ha en liten slags, inte aktion, men en mäklarsituation där vi har idéer och företag och politiker. Och på scen vill vi ha upp Erik Ullenhag, Emil Källström och Janine Arm Eriksson. Och det är Folkpartiet, Centern och Miljöpartiet på höger sida här. Ja. Det är ju mysigt att se folkvalda personer. Till skillnad från dig och mig, Svante. Precis, jag har tagit på det ena. Ni har bara tvingat oss på er. Ja, men det är härligt. Och sen har vi då på näringslivets sida
har vi Jonas Kvarnie från IKEA, Louise König från Coop, Nina Ekelund Haga-initiativet och Helena Samuelsson från Trim. Landersorna. Jag kan ställa er runt bordet där så att ni kanske blir på plats. De kanske också blir syna. Och själva dramaturgin är ju nu att vi har en gäng näringslivsföreträdare som vi tror är jättekaxiga, som vill ha en otroligt dramatisk, tuff politik. Och så har vi ett gäng politiker som säger, ja, vi håller med. Det är själva tanken. Så vi är i total konsensus. Tack så mycket för oss. Vi ses efter. Ja. Så frågan är, vi kan väl börja kanske med Jonas eller så där, står nära här. Men vi säger som så då, vi har ju ett gäng fantastiska människor som företräder hållbarhet. Om vi säger om ni var och en, på en minut på er, och det är tre önskningar var till våra kära politiker på vad ni vill av dem, så är det här ett guldögonblick ni aldrig får tillbaka igen i era liv. Ska vi säga så? Fantastiskt. Okej. Ni får en minut var, så ni måste prata jävligt fort som jag vill göra. Och jag. Okej, hur mäter vi tiden då? Det känner i kroppen. Jag känner att alltså, jag har en inbyggd klocka i mina hormoner som kommer att tala om för dig. Ja. Nej men okej, vi börjar härifrån då. Du får en minut, tre önskningar till våra politiker, kör nu! En önskning är ju utifrån vår egen ambition också att vi går all in för att begränsa klimatutsläppen. Att vi skickar med den önskan från vår sida till er också, att vi stöttar alla ambitiösa och tydliga mål för att begränsa temperaturökningarna till max 2 grader. Och att polluter pays är en princip som vi stöttar fullt ut. Vi går all in på det. Likadant så stöttar vi alla initiativ för att skapa en bra marknad och spelregler för förnybar energi. Så att vi kan fortsätta att investera i förnybar energi. Som vi gör bland annat i Norden och från IKEAs sida. Och en sista lite medskick, om vi klarar det på minuten, det ska vara lätt att göra rätt. Det är så tydligt för vår del på IKEA när vi når till många människor. Det måste vara lätt att göra rätt för att förflytta hållbarhet. Exempelvis nu när vi går över från den linjära till den cirkulära ekonomin. Det ska vara mycket lättare att materialåtervinna och det ska vara svårare att förbränna material. Då är det konkret. Vill du ha sänkt moms på återvinnt material? Eller vill du ha mer ökat solcellstöd? Du har väl konkret politiska förslag? Ökat koldioxidskatt? Du läste mina tankar. Ja, jag har ju hört det förr. Exakt. Så absolut, för att skapa den här större marknaden för återvunnet material. Så det är ett konkret exempel då. Att få upp en momsen på återvunnet material. Och också då att det i motsatt sida ska bli dyrare att förbränna. Vi behöver den här större marknaden för att kunna ta fram ännu fler produkter som är tillverkade av återvunnen plast. Som har nya palm. Och tack så mycket. Tack är det klart noterat här borta? Yes. Tack för den här Louise. Ja, då tycker jag att i Sverige har vi så många andra länder. Vi har väldigt tydliga miljömål. Jag tycker att alla politiska partier ska engagera sig i att se till att de blir implementerade. Börja med de statliga bolagen. De står för 600-800 miljarder. Ni är folkvalda och det är våra bolag. Se till att implementera miljömålen där. Jag tycker att ni ska stipulera tydliga ekomål. Och det ska också in i den nya nationella livsmedelsstrategin. Coop med flera har ställt sig bakom ett mål där. 20% eko till 2020. Och sen så är det positiva till alla typer av regleringar som drabbar alla. Och vi har tydliga spelregler. Och koldioxidskatten har ju fungerat bra för Sverige. Så att... ta med den till EU och se till att det blir en verklighet för fler länder. Då kommer det börja hända någonting. Tack för det, Louise. En applåd. Lina har ju ett gäng företag omkring sig, Haga-initiativet. Så du har rätt många bakom dig när du säger detta, du säger just nu. Jag säger för 14 företag. Tre saker, väldigt tydligt. Dels har regeringen sagt ett. Att det ska bli ett av de första fossilfria välfärdsländerna. Okej, det finns inget mål eller någonting. Var väldigt tydlig i miljömålsberedningen och ifrån politiken och säg att vi ska nå nära noll till 2030. Oerhört viktigt. För att vi ska låta den utvecklade land... Vi får gärna applådera för det. Länderna i syd ska kunna få utvecklas, så måste vi ta ett större åtagande. Så vi behöver inte klara 0 till 2050 i den rika världen, utan 0 till 2030, nära 0. Testa den. Det kommer kännas själv massa gånger. 2.
CO2-skatten, jätteviktigt att jobba med ekonomiska styrmedel. Och där får vi också tänka på skatteväxlingstemat. Jag har haft diskussioner med båda lägren här, kan man säga. Men skatteväxling är ju någonting där man faktiskt ökar skatten på det vi inte vill ha och minskar skatten på annat. Som till exempel arbete kan vi minska skatten, hur vi vill att folk ska arbeta. Så det är det. Det är det. Tack! Fredrik, ta bort de fossila subventionerna. Det är bra. Tack för att du kuppade mig. Det var fantastiskt. Är det här som Primraff? Ja, Primraff. Det som vi vill göra, vi har hört i väldigt, väldigt många år, jag vet inte hur länge det är nu, men ungefär sedan 2009 kanske, att vi ska ha en fossilfri eller en fossiloberoende fordonsflotta 2030. Nu är det 15 år kvar tills dess och vi vet fortfarande inte hur det ska gå till. Det är väldigt mycket fina ord, både från förra regeringen men också nuvarande regeringen, att det är dit vi ska gå. Men vi ser fortfarande inga långsiktiga spelregler inom de här områdena. Vi har en strategi att vi, all drivmedel som vi levererar till Sverige år 2030 ska vara fossilfri. Men vi vet fortfarande inte hur vi ska få igenom det här. För precis som Rockström var inne på tidigare, vi vet att folk inte är villiga, eller de flesta i alla fall inte villiga att betala extra för det som är bättre för miljön. Så då måste vi på något sätt ha spelregler som gör att alla kommer att köpa det som är bättre för miljön och tas bort. För våran del så är det fossilfria drivmedel, alltså drivmedel som är tillverkade av hållbara, förnybara råvaror. Och tack! Men vilken politik var det du föreslog? Jag vill föreslå en väldigt ambitiös kvotplikt. Kvotplikt, då är det alltså en lag att drivmedelsbolagen på volymbasis, det man säljer, en viss andel måste vara förnybar. Börja med en procentsats nu, kanske minst 15% år 2015. Öka den med 1% fram till år 2020 och sen, då har mycket investeringar hunnits göra i produktion av förnybar, så till år 30 så kan den vara upp mot 80-100%. 99. Minst 80 i alla fall. Ja. Okej, Svantes partiskhet skiner igenom allting, så jag vänder mig till er, för att det får inte bli en battle utan att båda sidor har fått säga sitt. Spontant, hur reagerar ni på det här? Det börjar med dig, Jenny. Ja, men det är mycket klokt som sägs, och inte minst tycker jag det du sa inledningsvis om att vara ett föredöme. För att vi har ju, världen är full av regeringar som ser miljöfrågan som någonting man kan ta tag i om man har råd, eller om man får lite pengar över. Om man har, liksom, när man är klar med allt annat, då kan man satsa på miljön. Det är ju fullständigt livsfarligt, inte minst i den här världsekonomin vi nu har. Alltså om det svenska exemplet kan vara att vi både kan stärka ekonomin, se till att fler får jobb och så vidare, samtidigt som vi minskar utsläppen. Då kan vi verkligen åstadkomma en förändring där liksom fler regeringar ser att man måste inte välja både och. För att sitter man kvar i den bubblan, vi måste börja välja både och. Då vet vi, tyvärr, verkligheten säger det, då väljer man bort miljön och så kan vi ta det. Är det ett förslag du tycker extra mycket om, vad vi har hört? Långsiktiga spelregler, inte minst, och den gröna skatteväxlingen. Vi sitter nu i en energikommission, riksdagens alla partier. Men i praktiken så är det bara en elkommission. Vi talar om elförsörjning. Alltså tänk om vi kunde foga in de andra delar av energiförsörjningen, inte minst biobränsle och annat. Få till de där långsiktiga spelreglerna så att de som ska investera miljardbelopp i nya anläggningar faktiskt vet att det vi kommer överens om, det gäller i 10-20 år framöver. Tyvärr så de här frågorna diskuteras överhuvudtaget inte. Men det kanske vi kan samarbeta och liksom bredda det. Var det ja till Primras förslag? Var det ja för kvotplikt? Någon form av kvotplikt har vi talat om redan sedan alliansen, och det tror jag är klokt. Men framför allt så är liksom, det vi kommer överens om, det måste gälla, och då måste det här in när vi faktiskt sitter och diskuterar frågorna. Men du pratar om hur viktiga de långsiktiga spelreglerna är. Är de långsiktiga spelreglerna tydliga för er? Det kan jag svara på, det är de inte. Vi har en energikommission, vi sitter alla partier, men vi diskuterar bara elförsörjning. Vi måste bredda detta så att liksom hela energimixen kommer in. Får man bara säga saker? Ja. Tänk på glad man skulle bli om alla partier, politiska partier, bestämde sig för att föra en gemensam politik på klimatområdet och energipolitiken. Det är så stora utmaningar som står framför oss. Och därför blir det hattigt med olika, jag menar, när vi har val varje år. Tänk just klimatpolitiken i den fas vi är. Klimatpolitik. Ja, det är för att vi tycker olika, va? Alltså, så här,
Jag har några utgångspunkter när jag jobbar med klimatfrågan. Jag vet att säga detta i detta sammanhang är liksom onödigt. Va? Men det första man måste fatta, och det måste vi sprida till några fler, det är att klimatutmaningen på riktigt. Jag vet att ni alldeles nyss har lyssnat på Johan Rockström. Jag försöker få alla i min bekantskapskrets att lyssna på hans senaste sommarprogram. Därför att då fattar man att detta är på riktigt. Den andra utgångspunkten, och den är ganska positiv, det är att det går att lösa. Det går att fixa det här ifall vi klarar det på EU-nivå, ifall vi klarar på internationell nivå. Och den tredje utgångspunkten är att Sverige kan vara och är ett föregångsland. Man har ganska häftigt som inte är bland kläder och säck vaska. Vi minskade växthusgasutsläppen på 8 år med nästan 20% i Sverige. Vi har ökat andelen förnybart, vi har ökat andelen miljöklassade bilar. Men vi kan fortsätta vara ett föregångsland, det är då utgångspunkten. Varför blir vi då inte överens om allting? Jag har haft en del saker som jag tror är jätteviktigt klimatsynpunkt, tycker vi inte riktigt lika. Vi är helt överens om att ha en del miljöskatter. Jag skulle vilja se en ny fordonsskatt som ska stå framförallt mot de bilar som inte är miljöklassade. Jag skulle vilja se en kemikalieskatt, det är lite vid sidan av klimatfrågan, men det är rätt viktigt att få på plats för att få bort farliga kemikalier. Jag skulle vilja se att man har ett antal andra miljöskatter. Men min utgångspunkt, och nu kommer jag att flörta så mycket med naturskyddsföreningen så nu ska jag bråka lite mer. Min utgångspunkt är att vi ska jaga växthusgasutsläppen. Och då är det inget bra att vi just nu håller på att skatta bort kärnkraften i Sverige. Det är korkat. Ser man klimatfrågan som huvudsakliga hotet, då är det en ganska oklok idé att höja effektskatten. Och då säger ni så här, det är inte lönsamt med kärnkraft. Men tacka katten för det, för att det är skatter som ställer att det blir lönsamt. Och då är det då frågan, varför blir vi inte överens? Och just där kan vi tycka lite olika, men jag kommer fortsätta argumentera för att det bästa är hela tiden jaga växthusgasutsläpp. Snarare än att vara fast i ett föråldrat synsätt där man tycker att det är väldigt farligt. Nu är jag frestad, jag ska försöka hålla mig. Ja, men är det från panelet som vill försvara naturskyddet och många andra som tycker att det jag bara säga så. Det finns faktiskt något som ni är hyfsat överens om. Och med tanke på så är det faktiskt koldioxidskatten och skatteväxling. Och sen så diskuterar vi årtal. Har nu Miljöpartiet och Sossarna återställt vad ni har gjort och vidare. Men det finns ändå ett gemensamt korn där att använda skatteväxling. Och där tycker jag att det borde kunna enas. Visst. Ja, bara för att man jobbar med koldioxidskatten behöver inte bli att man inte jobbar med kemikalieskatten. Det är också positiva ting. Men jag skulle säga att som exempelvis på Coop då, alla våra butiker, de går på ren el. Majoriteten. Så att vi undrar ju vad är problemet. Och det är ju sol, vind och vatten. Innan planeringen kanske kan repeteras, ni kommer ihåg vilka önskningar som kom från den här sidan. Det var ju alltså då ett tydligt ekomål i livsmedelsstrategin som pågår just nu. Sänkt moms på återvinningsmaterial. Ökad CO2-skatt från två håll. Fossilfritt Sverige 2030 nära. Ta bort miljöskadliga subventioner och ett kvotplikt för biobränsle. Nu tycker jag vi ska ge Janina Eriksson en chans också att uttrycka sig. Varsågod. Jag tycker att det är väldigt, väldigt bra idéer alltihopa som förs fram. Och jag tycker att det är väldigt bra att vi träffas så här och i andra sammanhang där vi pratar om de här sakerna så att vi gemensamt kan ta oss framåt i de här frågorna. Det är ju jätteviktigt för att politiken ska få genomslagskraft att vi också samarbetar med företag, med privatpersoner och så. Mycket av det här som efterfrågas är ju sånt som vi också jobbar med som nu finns i regeringens politik och det som vi för fram. Vi har ju, som Nina sa här, en ambition om att vi ska bli Sveriges första fossilfria välfärdsnation, eller en av de första. Det målet går naturligtvis att skruva på när man börjar se på hur vi ska nå fram dit. Så att alla de här delarna som efterfrågas är ju väldigt viktiga delar. Där fossilfri fordonsflotta eller fossilfria transporter är en sak. Där behöver vi jobba med järnvägsinvesteringarna, med kollektivtrafiken, med just bränsledelarna som kvotplikter och bonus-malus-system. Som också kan vara en del av det som Erik Ullenhag här pratade om, nämligen att förorenaren betalar. För att det, precis som du sa i den tidigare panelen här också, att det ska bli lätt att göra rätt och det måste vara så att det som är mest kostnadseffektivt måste också vara det som är bäst för miljön. Alltså vi måste få de här två att gå ihop, inte att man ska behöva offra någonting för att kunna göra det som är bra. Vi hade en fråga om eko här. Har ni någon mål för hur mycket ekologisk konsumtion vi ska ha? Eller produktion, vi kan välja vilket du vill. Miljöpartiet har väl som mål att vi ska ha 100% ekologisk matproduktion så småningom. Så småningom, ja, men när är det? Jag tror inte att vi har sett något årsmål för det, för det är ju väldigt svårt. Vi ser fortfarande stora utmaningar. Vi har en bransch som producerar livsmedel i Sverige idag som ser väldigt stora svårigheter med det. Där får vi se hur vi kan lösa det framåt, men att ambitionen finns, det är helt tydligt. Emil, är ni tydligare där?
Nej, det är inte. Jag tar fasta på varför jag vinkade. Det var just produktionen. Alltså vi har en utmaning av framför oss i Sverige. Ska vi ha någon produktion överhuvudtaget i Sverige av jordbruksprodukter? Där har vi olika ingångar, är jag övertygad om. Men det visar också på just frågans komplexitet. Vi har ett överlag väldigt miljövänligt jordbruk i Sverige. Och Miljöpartiet och Socialdemokraterna sänker ju faktiskt en dieselskatt för bönderna för att företag ska finnas kvar. Vi kommer göra någonting liknande. Och då, där får man ju väga liksom, där måste man ju väga olika faktorer mot varandra. Men alltså, det viktiga för mig, det är att vi liksom generellt skapar bättre förutsättningar för ett miljövänligt svenskt lantbruk och att det överhuvudtaget finns kvar. För alternativet idag, det är ju Polen, Tyskland, Ungern, någon helt annan. Med helt andra miljöstandarder. Erik, vad säger du om ekomålbilden? Jag är inte fast i ekomål, men jag tror du skulle pressa mig lite mer. Det blir som så, jag brukar vara bråka med Naturskyddsföreningen om kärnkraft, så det kommer jag fortsätta med. Men var lite konkret i vad som föreslogs. Alltså en höjd CO2-skatt gemensamt på Europanivå är en av nycklarna. Alltså kan vi lyckas med det på allvar på Europanivå så får vi fart på verksamheten. Det är alldeles riktigt som sägs, så där missar vi. Vi har ju en del sådana subventioner nästan av fossil, till exempel för gruvindustrin i Sverige. Det borde avskaffas. Det är liksom feltänkt, även om vi är väldigt energiintensiva, så det är feltänkt att subventionera fram och göra särskilda undantag. Utan då måste vi hitta andra vägar när det gäller det. Jag tror ju också på hela den här grundtanken som förs fram, det vill säga ge oss spelregler, skatta bort det som är dåligt. Men då ska jag säga något som är lite svårt, va? Det är att när man ägnar sig åt det här, då riskerar man ibland att bli lite kära i en speciell lösning. Och det tror jag ni i näringslivet kan vara bra att hitta på. Men när politiken börjar säga att det här är lösningen, det är mycket roligare för oss på torgmöte att säga att nu har vi hittat lösningen på framtidens energiproblematik. Det ska vi inte ägna oss åt. Utan det vi kan ägna oss åt är att skatta bort det som är dåligt, det är ett regelverk för att få bort det som är dåligt. Och det är liksom min ingång i det här. Jag kan inte peka ut vilket energislag kommer vara det bästa imorgon. Jag kan peka ut att det vore väldigt dumt att föra in det som stämmer ut koldioxid. Jag kan inte peka ut vilken bil som kommer vara lösningen imorgon, men jag kan se till att ge stöd för att bygga upp laddinfrastruktur för elbilar, för jag tror det är en av möjligheterna. Det var ganska konkret. Ja, jag tänkte bara en tanke. Du är kaxig på klimat här då, det är jättekul. Säger du ja då till, oberoende, vi har olika uppfattningar att vi fixar det med klimatet, så säger ju Nina målbild 2030. Du borde vara enormt kaxig på detta målbild. Ja, jag vill i alla fall vara tydlig med att vi ska klara fossilfri fordonsflotta till dess. Fossilfri säger du då? Ja. Och då säger du kärnkraften. Nej, jag säger ingenting. Jag ska inte fastna i kärnkraften. Jag vill också att vi som land ska ha idén att vi kan visa att vi kan skapa ett fossilfritt samhälle. Det är möjligt. Men då vill jag då göra reservationen att det tillhör till de som jag fokuserar på växthusgasutsläppen. Får jag bara komma med ett perspektiv om vi skippar lägger kärnkraften åt sidan? Kan man tänka på liksom, gynnas näringslivet av en ambitiös klimatpolitik eller inte? Ja, högt satta mål stimulerar innovationskraft, nya produkter, stärker varumärket, lockar åtitalisterna att jobba i företagen. Åtgärderna minskar kostnader för att man effektiviserar, skapar stolthet, minskar förbättrar riskhanteringen, drar ner utsläppen. Och det man kan konstatera, när man satt tuffa mål så har det visat sig att det har varit lättare än vad vi har trott. Vi har klarat det med råge. Så att det är liksom, om man lägger kärnkraft så kan det så mycket vi kan göra med en ambitiös klimatpolitik. Ja, och sen om det. Är det så att det saker hänger ihop. Något som denna sal är otroligt oroad över för närvarande. Jag vet att det är kolbrutningen i Tyskland. Det finns ett anledning till att tyskarna inte vill lägga ner all kolkraft. Jag kan berätta vilken. Det är att de just nu stänger kärnkraften och måste ha en baskraft. Men bara så att vi fattar det här. Men ska du inte prata om kärnkraften? Nej, det var mål som släpper kärnkraften. Det var ungefär så du sa. Och det där är ett problem. Det är klart att du kan driva kok, du kan driva annat i princip på förnybart. Det är bra att man väljer förnybart. Det jag bara är oroad för att om vi snabbt skattar bort de källor som inte släpper ut koldioxid, så är jag oroad för att vi riskerar att få något annat som släpper ut koldioxid. Det är en jättefantastisk utveckling i Tyskland när det gäller det förnybara. Men det finns ett problem att man är ganska kolkraftberoende. Det oroar mig. Men det är väl så att de sjunker ju faktiskt i Tyskland även idag med utsläppen. Och de har ju mål på minus 40 till 2020. Plus 17 reaktorer bort. Så de har ju inte pest och kolera i debatten. De har lämnat den. De tror på 100% förnybart 2050. Och det är det fjärde största nationen i ekonomin i världen. Så att det... Jag tycker att det är ett föredöme. Jag hoppas på det. Men jag
okej, varför säger de inte direkt så här, man lobby, ja, men det har ni brottats med i regeringen. Kolkraft i pågruvorna. Om det var så enkelt skulle man säga att vi stänger det också. Men de måste ha en baskraft i det hela. Så, lite, så här, tro inte att det är helt... Alltså, alla vi måste göra synvänder ifall vi ska klara och kampen mot växthusgaserna. Och där tycker jag tyvärr att en del är lite fast i att man inte... Inte ta det som huvudet. Mm. Jag får nog lämna min roll här, så kommer jag lite riktigt träsk och hållbar. Louise Kudik. Nej, men nu blir det en diskussion, tycker jag, som blir väldigt politisk då. Utan vi försöker alltid lösa problem med företag. Och, vi var gemensamt på Världsnaturfondens partnerkväll i tisdags. Och då fick vi liksom se The Planetary Index. Och då är det ändå så att det finns faktiskt nationer som använder 6 planeter. Istället för den en som vi har i sin förbrukning och konsumtion. Och i Sverige så använder vi faktiskt 3,7. Så vi har liksom inte så stor anledning att vara självgoda. Och vi behöver inte en självgod politik, utan vi behöver en tydlig politik. Det här. Vi har tydliga konkreta mål vad gäller vårt klimatutsläpp, hur det ska minska i absoluta tal. Vi tänker kring hur vi ska inkludera maten i det här och hälsan. Så att vi kan gärna delge er hur vi kan komma dit. Mm. Jag måste bara först bara eloge till Erik och Folkpartiet som faktiskt börjar lyfta. Jag har noterat skatteväxlingen, det händer saker och ting, så det är fantastiskt. Så beröm, verkligen. Men du var inne på baskraften, och baskraften är alltid Folkpartiets lösning, alltid kärnkraften. Jag vill inte ge mig in i en kärnkraftsdiskussion. Men sol och vind, det vet vi, det blåser inte allt och solen skiner kanske inte allt. Det är därför det är baskraft och så vidare. För att kunna... Men jag menar, vi vet inte vad som finns runt hörnet. Nu pratas det om att baskraften också kan vara fjärrvärmenäten och kraftvärmeverken och så vidare. Det där är helt nya saker som vi inte riktigt har kikat på förut. Som man glömmer bort i debatten. Så det är inte alltid så att kärnkraften kanske behöver baskraft, utan kolla på det nya som också händer runt hörnet. Samuelsson, du vet att du skulle älska fossil, alltså du är ju växt bredvid Pimra i Lidekil, men du vill både ha ökat koldioxidskatt och tvång på att blanda i biodrivmedel. Ja, men Prim är ett företag, vi har ingen egen oljekälla som vissa av våra konkurrenter har. Vi är jätteduktiga på att tillverka drivmedel, alltså vi har de bästa ingenjörerna i Sverige och vi har de bästa anläggningarna i Sverige och i världen också för att tillverka drivmedel. Och då vill vi fortsätta att göra med. Men det som vi vill göra är att byta ut all fossil olja som vi tar in i våra raffinerier mot förnybara råvaror och tillverka alltså bensin och diesel som fungerar i dagens fordonsflotta. Det är bara det att de är gjort av restprodukter från våra svenska skogar. Till exempel lignin och tandolja. Någonting som ger nya jobb i glesbygd. Det är nya affärsmöjligheter, de här fabrikerna som vi har byggt i Piteå som börjar tillverka en förädlad den här talloljan till våran diesel. De börjar nu också få en restprodukt från restprodukterna, så de börjar sälja hartser. De börjar snart tillverka läkemedel, steroler som är kortisolsänkande ämnen. Så de får helt nya ben att stå på. Plus att våran befintliga skogsindustri bara slipper elda upp deras restprodukter, utan man kan göra drivmedel av det. Så vi har samarbetar väldigt mycket med svensk skogsindustri, för vi ser att den svenska skogen, och det ska vara ett hållbart skogsbruk, det behöver vi inte fundera på, utan det handlar egentligen bara att ta tillvara på de restprodukter som finns. Så det är egentligen vi har hela lösningen. Vi har de här teknikerna som sitter och kan skruva på våra raff, så det är möjligt att göra, kanske inte idag, men åtminstone imorgon. Och vad saknas då? Att gå loss med henne? Ja, och det som vi vill ha, vi vill inte ha allting ska vara biogas eller allting ska vara el eller allting ska vara förnybar bensin eller diesel, utan vi vill ha teknikneutrala långsiktiga spelregler. Och det enda vi ska sikta på det är vilken klimatnytta är det här bränslet gör. Hur mycket reduceras utsläppen av växthusgaser om vi använder det här istället för det som är fossilt. Men det är några konkreta önskemål, vad säger du, Jeanette? Nej, men det låter ju väldigt bra med teknikneutralitet och att vi ska liksom få en breddad marknad för olika delar. Och så är det ju såklart när man ser på hur de bästa av världen. Vi måste ju bara göra satsningar nu. Väntar vi på att liksom allt ska hända, så händer ingenting. Därför så har ju vi valt nu att rikta in oss på
det här bonus-malus-systemet och utveckla det, och också att det kommer ett system med kvotplikt till exempel när det gäller just fordonen. Sen så ser vi också att det är fortfarande ett problem om alla ska åka i sina egna bilar mellan alla delar. Då kommer det inte räcka. Vi måste effektivisera även på transportområdet, och där kommer ju de satsningarna med tåget, kollektivtrafiken och andra sådana delar in också. Så att vi gillar att jobba brett, men vi behöver också koncentrera oss på ett område i taget så att säga, så att vi ändå går framåt. Erik, tänker jag, det var ju kanske det var roligt att höra att du är för fossilfri vägtransporten. Och här har vi kanske den största lösningen, att byta bränsle. Det är ett kort om tid till 2030. Och det är två förslag som kommer i kvotplikten och ökad koldioxidskatt. Är det två förslag som du kan anamma? Ingår koldioxidskatter i din skatteväxlingsmodell? Ja, sen tror jag att vi också behöver använda Europas system för vägen på fart på koldioxidskatten. Men jag tänker en svensk ökad koldioxidskatt. Ja. Och sen så tycker jag det är intressant att titta på det här kvotsystemstänkande. Sen gäller det ju där igen att liksom utforma det så att vi inte gynnar, med all respekt för liksom det ni tar fram och det ni säljer, så att vi inte gynnar en viss typ av bränsle. Alltså det måste bli teknikneutralt i förhållande till allt som inte släpper ut koldioxid. Så det är inte helt lätt konstruerat, men i grunden är det helt rätt. Det är helt överens. Ja. Sen ska jag bara säga att jag råkar är väldigt bra så. Alltså, marknadsekonomins kraft, underskattar inte det. Alltså det här med att det finns ett antal företag som säger att vi är för långsamma, det är rätt bra. Och det där är ju, beror ju på att vi har fått ett ökat klimatengagemang. Och det där händer inte bara i Sverige, det händer i andra länder. Och att vi är i ett läge där det är rätt stora delar av näringslivet som faktiskt trycker på oss är rätt häftigt, måste jag säga. Så det sker ju en del rätt spännande. Är det alliansen enig här med de här två förslag om ökat koldioxidskatt och kvotplikt? Nej, men så det är ja eller nej alltså. Jag tycker också att det är väldigt intressanta förslag. Men alltså, om man nu lyssnar på diskussionen, så dels, det finns ett antal saker. Dels att när vi pratar om kol och kärnkraft och så vidare, alltså, oavsett, dagens lösningar, dagens teknik kommer inte lösa dagens problem, utan vi måste liksom bli smartare. Vi har alla sett och inspirerats, testa batteriet som kommer liksom revolutionera energiförsörjning och så vidare. Och det är liksom, just de styrmedlen vi vill ha för att verkligen stimulera fram det nya, så vi inte behöver tvingas välja mellan dagens alla på olika sätt dåliga system. Och det är då man liksom behöver de här långsiktiga spelreglerna, för att vi kommer att, och det tror jag vi är överens om, att vi kommer att föreslå att ett stöd för att subventionera är småskalig energilagring. Vi kommer att föreslå grön skatteväxling där vi i den Almedalen presenterade ett paket, vi var med och kommenterade. Vi tog bort gruvindustrins undantag. Jag noterar att Erik har tagit en del, det är väldigt bra. Men däremot kommer vi i budgeten, det är första gången jag säger det för någon som inte sitter på kansliet, vi kommer biffa upp de 4 miljarderna till 5,4 miljarder i grön skatteväxling. Men det viktiga är ju att då använder vi också det utrymmet till att sänka skatterna på jobb och företag, det är inte bara skattehöjning så. Så att jag menar, det behövs mycket, men någonstans måste vi fokusera på sådär, vad kan vi åstadkomma i praktiken, och inte minst när det gäller de stora investeringar som måste till. Här, vad kan vi vara överens om? Det är som Erik säger, vi är inte överens om allt. Vi kommer aldrig bli överens om allt. Jag hoppas att vi skulle kunna vara överens om att påverka regeringen att bredda den här energikommissionen, så att vi inte bara sitter och pratar el, utan att vi pratar hela energisystemet. För det är de spelreglerna som behövs. Och där måste regeringen ändra sig. Jag hoppas att man gör det. Men var det svar på frågan att du säger ja till kvotplikt och koldioxid också? Alltså det är klart med den skatten, alltså konkret. Alltså regeringen lägger ett förslag nu om att sänka i praktiken dieselskatten för bönderna. Vi kommer att följa det i ett chattläge. Samtidigt så höjer vi andra delar av koldioxidskatten. Vi tar bort gruvnäringen. Så alltså, politik är att balansera mellan olika intressen. Men, liksom, men total, den totala riktningen är ju solklar. Vi lägger alltså 5 miljarder på grön skatteväxling. Och andelen miljöskatter i skattemixen liksom är högre än någonsin om man skulle gå på Centerpartiets budget. Så att riktningen måste 100% förnybart vill ni ha till 2040. Ja. Utan kärnkraft. Absolut. Ja. Jonas, vilken önskar du? Har du fått svar på dina frågor? Sänkningen på återvinningen där, hur känns det med den? Jag saknade det tydliga svaret därifrån, men det kanske var man är överens om här i det kan panelen. Tyst enhet, det kan vara så ibland också. Ja. Men det är ett viktigt exempel för vården. Vi går från den linjära till den cirkulära ekonomin, så att det är ett konkret förslag på att vi ska kunna öka takten där. För att vi saknar ju den stora marknaden för återvunnet material idag.
Och det materialet som vi använder då, när vi tar fram våra nya köksstegar och pallar till exempel, det kommer från industriella strömmar. För där är vi säkra på att det är rätt kvalitet, det är rätt kemikalieinnehåll, så att det är samma produktsäkerhet i återvunnet som i jungfruligt. Men för att vi ska ta fram ännu fler produkter, då i återvunnen plast till exempel, så behöver vi större marknad till bättre priser och samma säkerhet. Men det där är ju väldigt klokt. Och om man kombinerar det med Erik nyss, så är det lika klokt om att vi ska liksom höja skatten och försöka skatta bort det vi tycker är dåligt. Så att det vi lägger förslag på då, det är att införa och höja de avfallsskatter som finns. Alltså det ska vara dyrare. Och det sitter vi sätter vid ett antal hundra miljoner. Det ska vara dyrare att, liksom, att inte ens försöka återvinna, utan bara skicka det på tippen. Och, liksom, och då åstadkommer man de där instrumenten för tusentals smarta entreprenörer. Liksom, helt plötsligt är det dyrare att bara slänga någonting. Mm. Vad kan vi göra istället för att slippa slänga det? Och liksom, våra har aktörer som ni liksom, chansen att göra guld och det. Det var ganska bra. Det var jättebra. Förbränningsskatt på allt avfall. Det tar. Men här har vi en massa konkreta förslag. Och han pratar om att öka takten. Och du pratar om att det är ett brett spektra. Och att man måste fokusera på en sak. Men vad är det som sätter käppar i hjulet? Nej, det var inte riktigt så att vi måste fokusera på en sak. Vi måste ha en oerhört bred palett. Och att det måste gå fortare tycker vi verkligen i Miljöpartiet. Det tar steg åt rätt håll och det går hela tiden i alla fall. Men vi höll på att tappa ledartröjan i klimatomställningen under alliansens 8 år. Oavsett, även om det hände saker så hamnade vi på efterkälken. Nu visade Stefan Löfven att vi vill ligga i framkant på det här igen. Jag tycker att sådana saker, just cirkulär ekonomi, så att vi får med företagen, så att vi alla jobbar mot ett samhälle som är hållbart, är ju otroligt viktigt. I vårt seminarium i Almedalen till exempel så hade vi cirkulär ekonomi på agendan, där vi också bjöd in och ville ha riktiga åtgärder och precis konkret vad kan vi hjälpa till med för att det ska gå fortare. Precis som det som jag sa förut också, så vi måste jobba tillsammans. Centerpartiet och Folkpartiet kommer ju med en del bra förslag nu, absolut, i sina budgetförslag. Jag har inte sett det hela än, så att det var lite bra för att vi köper energiskattehöjningen i alla fall. Det är väldigt glädjande, för det är ett viktigt steg. Men samtidigt, så det som Nina efterfrågade med politisk enighet, markerar ni ju ändå ganska kraftigt emot på att vi ska liksom nå ett mål på till exempel nära 2030. Så att vi har fortfarande en väg att gå, även om det gläder mig väldigt att Erik Ullenhag liksom vill att alla ska lyssna på Göran Grosströms sommarprogram, för att det är en otroligt viktig fråga och vi måste få engagemanget att fortsätta och ett hårt tryck underifrån så att vi verkligen levererar på det här. Ja, jag har en annan fråga, men svara den. Nu ska jag se till att läsa rätt saker här, för att det är hela papper nämligen, så att jag tar tips här. Jag ser fram emot att ni faktiskt sätter er ner tillsammans, alliansen och regeringen, och pratar om 3 saker som inte varit uppe. Hinderlistan. Alltså det finns ju massor med hinder som gör att företag inte kan vara tillräckligt duktiga och tillräckligt bra. Som stoppar idag. Den hinderlistan vore jättekul. Och den kommer diskuteras med Miljövårdsföreningen. Så kopierar den och så sätter ni och dricker lite te. Har du något på hinderlistan? En annan grej jag ville säga, det var ju barnavgifterna som på ett sätt är ett hinder. Det är ju faktiskt så att... Du sa inte barn. Nej, inte barnavgifterna, utan barnavgifterna. Barnavgifterna har inte ens sagt. Utan det är enorma kostnader som har lagts på oavsett regering. Nu försöker man dämpa lite från den här regeringen och lägga in 70 miljoner kronor, men det är fortfarande kostnad på 240 miljoner som behöver hanteras. Så barnavgifterna är jätteviktiga. Men hinderlistan, titta på den. Det finns saker som ni tillsammans tror jag kan enas kring där. Skatteväxlingen har ju att ni kan prata kring och koldioxid skatter som är oerhört viktigt för att styra rätt håll. Och sen har vi varit inne på strategier. Jag tror att det finns 2 strategier vi alla kan vara överens om. Det är cirkulär ekonomistrategin, där ni kan hitta gemensamma grejer. Och sen också biobaserad ekonomi, där ni också kan hitta gemensamma grejer. Det skulle jag vilja att ni, ja, men ta en kopp te hela bunten och prata om det. Är detta görligt? Kan ni ha en tid då? Vi har ju gemensamt café, så då borde vi kanske göra det. Vart är det någonstans? Får jag förlänga Linas resonemang? Dr. Johan Rockström, vi har många pratat om det här. Liksom att det som händer just nu, det är tipping point liksom, i affärsidéer på att gå före. För var det ju bördefördelningsgänget, om det var de tänka, det var inte så, det är ju vinnare att springa först. Och tänker, är ni med i den här affärsidén? Energivänder är inget, inte bara klimatpolitik, det är ju jobb- och tillväxtpolitik. Kan ni se att ni också säger att det här med att det är dyrt i Sverige och att det är billigare utanför Sverige? Är ni tydliga nu att vi ska faktiskt ställa om vårt samhälle? Och det är bra för Sverige, för jobben, för tillväxten, för föregångslands
produkten. Är vi där nu? Har ni ändrat er själva för tiden? Men vi skulle kunna vara på väg dit, men alltså, om man höjer skatten, vilket man ska göra, vilket vi föreslår, höjer skatten på att skita ner på olika sätt. Och använder det utrymmet till att sänka skatten på jobb och företagande, men då blir det ju, då kan ju de här resurserna användas till omställningen och så vidare. Om man då som andra partier gör, bara höjer alla skatter, ja, men då blir det också mindre resurser över till alla de företag som vi är överens ska liksom, måste göra investeringar, måste komma med innovationer och så vidare. Och det är därför, nu låter det som att vi är överens om just skatteväxlingen. Jag önskar att vi vore överens om skatteväxlingen. Men nu är det några som pratar skatteväxling och andra som pratar bara skattehöjning. Och då blir det mindre resurser kvar till de entreprenörer som på något sätt ska fixa liksom lösningarna. Som ska faktiskt se till att det blir produkter och tjänster som du och jag och vi kan använda och liksom förändra världen med. Får man säga, för några år sedan, bara ett fåtal år sedan, så lät det så här debatten. Det här med, sa företag, det är jobbigt, det är svårt, det kostar pengar, vi orkar inte, vi kommer skälpa hela Sverige. Nu står det ett näringsliv här och säger, om inte vi gör detta för vår kund, det är tvärtom. Och det här, en ambitiös klimatpolitik, det skapar välfärd för Sverige. Det är den tonen. Och där känner jag att näringslivet springer på där vi säger, men hallå, men politiken har inte riktigt hängt med i det här tåget. Känner ni igen i den här bilden? Alltså, den här debatten är väldigt annorlunda, eller nu är detta ett samtal så jag försöker att inte ge mig in så mycket i debatten även om man känner sig lite hågad ibland. Men i vanliga fall när vi diskuterar de här frågorna eller debatterar så är det liksom mer av att vi ska slå varandra i huvudet. Man får de bästa idéerna och sen ska de andra ha bästa idéerna och så ska vi liksom inte. Vi måste ju hitta de gemensamma nämnarna här och komma framåt i den här frågan. Så att mer av att samtala och se på varandras idéer lite mer förutsättningslöst. Jag dricker gärna te i kaféet och se vad man kan göra. Hinderlistan är typiskt ett sånt där att man kan bocka av och göra väldigt bra saker. Så att ja, fortsätt. Låt inte mitt finger avbryta dig. Men Helena, du hade något. Ja, det är jättebra att allting börjar liksom falla på plats här lite, känner jag. För att vi alla är överens att man behöver långsiktiga spelregler som går över mandatperioderna. Vi kan ju inte, det är inte bara att företagen inte kan förhålla sig till spelregler som bara gäller i max 4 år. Utan det kan ju inte våran planet heller. Utan framförallt våran planet behöver ju då långsiktiga spelregler. Om man nu tror på det som diskuteras här idag och det som Johan Rockström har sagt, och inte minst. Så det som jag skulle vilja fråga er då. Vi är överens om att vi ska ha en fossiloberoende fordonsflotta år 2030. Och att om det då är 80% eller 60% eller 100%. Men det är ett ambitiöst mål i alla fall. Vi är också överens om att vi ska ha långsiktiga spelregler över mandatperioderna. Och då frågar jag som företag som också kommer att investera många, många, många miljarder. Vi har redan investerat 1 miljard i förnybara drivmedel. Vi är redo att kanske investera 8 miljarder till. Bara ni ger oss de här spelreglerna. När får vi de här spelreglerna så vi kan bara sikta på att uppfylla de mål som vi har fått av er till 2030? För det tar lite tid. Ja, det var bra. Så fort som möjligt. Som sagt, hade det varit upp till oss. Våra standardsvar numera är ju senast 2018. Men hade det varit upp till oss, då hade den energikommission där alla partier sitter med diskuterat just de här frågorna. Och jag menar, det finns ingen här som sätter klacken i backen och vill att det ska ta längre tid. Så som möjligt senast 2018. Vad säger du, Erik? Nej, men jag vill också föra den typen av diskussion. Sen vill jag liksom, det finns ju alltid en vilja när man samlas, alltså alla har samma mål. Det vill säga på bort växthusgaseffekten. Borde inte alla politiker bara bli eniga om hur det går till och så löser vi det? Ja, vi kan ha samma mål men vi kommer ibland ha olika lösningar. Alltså man får respekt för det här med att vi tycker lite olika. Alltså jag ser ett problem i att vi nu höjer skattetrycket ganska kraftigt i Sverige. Jag tror inte att vi med kraftiga subventioner kan gå in där, men kan vi höja miljöskatter. Det finns en annan sätt att angripa samma problem. Och det är att vi kanske inte, det låter som vi är överens om allt just nu. Men jag vill vara lite tråkig att säga att politik handlar ju också om att olika idéer bryts mot varandra. Det spännande, det är ju ifall det är olika förhållningssätt som angriper samma problem. Och vi ibland kan lära oss av varandra. Det är ju där vi någonstans behöver hamna. Sen är jag fullt öppen för att föra samtal med regeringen, men du ska vara lite taskig. Det kommer inga förslag. Alltså en regering måste regera Sverige. Har vi en energikommission så måste man träffas och säga vi har de här förslagen, vad har ni förslag? Hittills är det mest liksom kaffedrickande och det gör det lite svårt.
Eller kan man inte också vända på och se, finns det inte gemensamma gifter vi kan fokusera på? Olikheter kommer ju alltid vara kvar, men det gör ont om tid. Ska vi inte försöka bryta ner de här vanliga blockgränserna? Det är lite teater ibland att se de här blockspelen fram och tillbaka. Nu måste vi samla oss runt de stora frågorna. Här som näringslivet och ber om att få samling. Kan vi inte tagga ner då och lägga lite partipolitik åt sidan och försöka klara av de samhällsproblem vi står inför? Jag vet inte som motsatskärringar, va? Men alltså grundläggande idén med demokrati, det är politiska partier som söker förtroende för olika åsikter. Sen fattar jag när man jätteengagerad i frågan. Kan inte ni bli överens och göra allt det just jag tycker? Då skulle livet bli bra, va? Men riktigt så funkar ju inte ett demokratiskt samtal därför att vi tycker lite olika. Sen finns det ju saker vi har lärt oss av. Jag är ju lite äldre än vad jag ser ut. Och jag kommer ihåg när jag började tala. Jag kommer ihåg när jag började tala om det här med att vi skulle ha miljöskatter, vi skulle ha skatteväxling, det var 20 år sedan. Då var det kontroversiellt i Sverige. Då fanns det inte, då var det inte bara näringslivet, det var kontroversiellt med politiska motstånd som sa såhär, nej, men de där rika företagarna ska inte få köpa sig fria. Ska förbjudas. Det var här har det skett ett politiskt samtal där vi tycker jätteolika. Hade ni stått för 20 år sedan och sagt att ni ska komma överens. Ja, i värsta fall har vi då kommit överens om att jag hade haft fel och så hade vi istället försökt reglera vårt saker istället för skatta på dåliga grejer. Ibland behövs det nu. Men ofta så är det bättre att använda marknadsmekanismen. På samma sätt som jag har lärt mig saker om Miljöpartiet periodvis, i vad de har fört fram. Så har det åsiktsutbytet innebär ju också att vi utvecklas för nya idéer. Men kan man säga så här, att ni är ganska överens om miljöskatter över blocken. Sen vill ni växla mer än andra regeringen. Då kan man säga att vilka bra miljöskatter ska vi köra fram? Ja, men vi föreslog fordonsskatt på så att säga, omvänd miljöbonus. Jag såg att Per Bolund var ute någon dag senare så att man bra idé. Vi pratar gärna om det. Vi föreslår också, vi kommer föreslå, vilket jag tror är viktigt, att det gäller att ha klimatpolitik också som klarar att Sverige är ganska stort. Så att det ser lite olika ut i Sverige. Jag tycker man bör se över reseavdragen så vi hamnar i en situation där vi sänker reseavdragen där det finns bra kollektivtrafik. Men så kanske vi ska höja reseavdragen där det inte finns bra kollektivtrafik. För jag kan berätta att åk utanför byarna i Skellefteå. Och man dit och säger att ni ska ta något annat än bilen så blir de ganska arga på er. För de har liksom inget alternativ till bilen. Däremot kan vi se till att några färre åker motorväg mellan Uppsala och Stockholm. Som är igenkorkad varje morgon genom att se till att till exempel förändra reseavdragen. Jag hoppas att det finns en... Är det ett nytt tvåpartisets förslag? Ja, det var nytt. Det var nytt för idag. Det var helt nytt. Ja, kanon. Vad säger Centerpartiet om det när ni bara kollar? Som tycker att det är ganska skoj. Jag tycker att det är ganska bra idé att man inte ger alla elever och Norrtälje alla pengar. Så det kommer. Nej, men vi sitter och räknar på det här. Vi kommer inte med i vår budget. Det kan vara så att Folkpartiet har knäckt koden. Men det finns ju också, du har ju en jättegränsdragningsproblematik. Det finns redan nu. Jag tror att inriktningen är helt rätt. Inriktningen är helt rätt. Är partiet också för? Det är jag inte helt säker på, även om vi ju ser att de som utnyttjar reseavdragen mest idag är de som faktiskt har tillgång till bra kollektivtrafik. Så där finns det ju naturligtvis. Ska det men även jag återknyta till det här med kvotplikten till exempel. Alltså även om man bor på ställen där det inte finns kollektivtrafik så kan vi ju skala upp så att vi får mer hållbara bränslen för de som faktiskt måste använda bilen. Jag tror att det är en bättre väg att gå. Vi pratar här om skatteväxlingen hela tiden och ja, vi kan ju bara konstatera att den förra regeringen gjorde inte så mycket på skatteväxlingsområdet heller. Miljöskatternas andel av BNP minskade under hela den tiden. Så att, men det är bra att oppositionen driver på, vill mer på de här områdena för det kommer vi behöva att ha. Vi kanske går in i slutrundan här, tänker jag. Ja. Kanske vi höra lite grann. Jag vill bara ställa en fråga. Så nu ska man ju träffas i Paris. Hela världens olika regeringar ska träffas där och diskutera de här frågorna. Borde man i Sverige kunna träffas och diskutera frågorna över partiblocken? Vi har liksom i och för sig lite olika ingångar på hur högt klimatmål ska vara, men vi är liksom överens om att vi ska egentligen lika högre på EU-nivå än vad EU gör nu. Så vi umgås och vi ligger i den meningen i ett internationellt perspektiv ganska lika. Sen tror jag att de av våra partier som har den internationella traditionen, det vill säga om mycket bistånds- och utvecklingsfrågor, vi behöver tänka extra noga inför Paris, inför framtida arbetet, därför den stora utmaningen är att vi kan bidra med att vara föregångare, fine. Men den stora utmaningen är hur vi ska kunna bryta fattigdom runt om i världen utan att det leder till en klimatkatastrof. Det är det måste, den typen av saker måste vi klara i Paris. Jag köper när Brasilien säger okej, ni har liksom
släppt ut koldioxid, nu är det vår tur, va? Nu har det börjat svänga i Brasilien. Men jag fattar att är jag politiker i ett land med favelor med mycket fattiga människor, så är det lite svårt för mig att säga att nu ska jag ta ett klimatansvar när rika världen har struntat i 40 år. Jag förstår den logiken. Här är den stora nyckeln. Där tror jag vi är ganska överens. Men vi behöver inte... Men bejakar du? Jag tycker att det står i tanke där bara. Det är ju intressant med kostnadseffektivitet att göra det billigast. Tyskland har ju varit en jättedyr affärsidé att satsa på solceller. De köper de dyra solcellerna, vi köper de billiga. Och tack vare att de köper dyra solceller så får ju fattiga människor tillgång till solel på ett billigt sätt. Är du för den tanken att faktiskt göra det? Dyra investeringar i rika länder så att fattiga får tillgång till billig teknik? Ja, vi måste göra både och. Alltså, alla koldioxidminskningar i Sverige är ju mycket dyrare än i fattiga länder, så är det. Men klarar vi att gå före så klart att det ger nya tekniska lösningar som blir lite billigare i fattiga länder. Jag bara försöker beskriva det som den riktiga liksom, nöten att knäcka. Hur klarar en industrialisering av ett antal länder som är fattiga utan att leda till klimatkatastrof? Sverige kan göra sitt, ska göra sitt, vi kan vara föregångsland. Det är liksom en del. Men på den internationella arenan så har vi nog ett gemensamt ansvar tror jag att fundera över den ekvationen. Men Jenny, jag är lite nyfiken på, du fick utstå lite kritik från Erik Ullehav om att det inte händer någonting, det är mycket kaffedrickande. Finns det någonting av det här samtalet som du kan plocka med dig liksom? Ja, det finns mycket i det här samtalet. Dels att det fortfarande finns ett tryck från företagen om... Ja, men det finns det ju självklart, men de konkreta förslag. Ja, det här med sänkt moms på återvunnet material till exempel, det är ju en jättebra idé som kan hjälpa till att styra. Till exempel, mycket av de andra sakerna sa jag ju redan tidigare att vi jobbar med, oavsett vad Emil Källström säger, att det går långsamt eller inte. Tyvärr kan man ju inte göra allting på en gång. Det finns olika regler, förordningar, regler som man måste förhålla sig till, ogen om man än önskar att det var så. Så att, och vi har ju en kontinuerlig dialog också, både med näringslivet, företag och med initiativet, där vi hela tiden får inspel som vi försöker ta om hand på ett så otroligt bra sätt som möjligt. Så att det, men jag efterfrågar igen mera samarbete, därför att vi måste ju vara överens över blocken för just de långsiktiga spelreglerna som också efterfrågas. Så att, men också precis som Erik sa, det låter som att vi inte pratar med varandra. Det finns ju på många olika ställen som vi pratar med varandra om de här frågorna. Och med ett fortsatt tryck underifrån som du pratade om tidigare idag, från till exempel sådana här dagar och olika initiativ, så får vi fortsatt tryck i frågan och fler kan se vikten av att vi verkligen når fram och klarar att hålla oss under så långt under 2-gradersmålet som... Så du behöver mer tryck och mer samarbete? Ja. Hur kan vi skapa mer tryck? Jag är sista varmet i det här. Alltså, hur kan ni bidra? De längtar ju efter er tryck så att de vågar ta något beslut och kanske inte riktigt vågar just nu. Hur kan ni vara tydligare med beställningen? Prim var ju väldigt tydlig här nu. Ja, det är klart att prata tillsammans i en större utsträckning både med politiker och med civilsamhället. Och jag tror ett medskick där, det är ju en stor reflektion i insikt på hur vi själva har satt våra mål. Att vi har satt mål som är bortom vår kunskap, bortom vår räckvidd. Så det är 100% mål. För när vi har satt 90% mål, då är det alltid 10% av oss på IKEA som tycker att det här går till de 10%, så då når vi inte fram. Men när det går all in, sätter 100% mål, då förflyttar vi hela organisationen till omöjliga mål. Så att nu är vi 100% energioperation i Norge. Så du ska kunna utbilda om målstyrning? Absolut, att gå bortom räckvidd, ja. Då når vi stjärnorna. Målstyrning, men de inte över det. Vi kan hjälpa till att öka trycket. Ja, men jag tror att vi kan hjälpa till att öka trycket mycket med hjälp av alla som sitter här. Vi har ju 5 miljoner kunder i veckan. Vi har 3,4 miljoner medlemmar. Jag tror att det är jätteviktigt. Jag känner att jag glömt bort medborgarna i det här samtalet och konsumenterna, för de kan göra en väldigt stor skillnad. Och ekonomiska styrmedel är inte bara skatter, utan det är även information. Jag vill bara säga att det är ganska rart att det händer att man får en inbjudan av politikerna för ett samtal om fråga vad vi gör. Nu representerar du en gruppering här som jobbar på ett annorlunda sätt. Men när det gäller då, alltså klimatutsläppen, så har ju vi satt ett mål för 2020, minus 40% från 2008. Vi har satt mål på eko, för då ligger det på 8%. Det är dubbelt den konsumtion vi har i Sverige idag. Vi har anslutit oss bakom en grupp som säger att vi vill ha 20% eko 2020. Och jag tycker att det är väldigt viktigt här, det vi kommer att prata om i transport, vi pratar om det, det är jätteviktigt. Därför vi bland annat gynnar tågutvecklingen, 30% av alla våra transporter på tåg. Och det är ganska utmanande att få till det, kan jag säga, precis som du säger. Det som jag också tycker är viktigt, att det finns en tydlig målsättning och en tydlig vilja. Den är jätteviktig att vi inkluderar 8, alltså 9 miljoner svenskar i det här.
Och där kan vi på Coop verkligen bidra. Så fram emot när hälften av alla våra butiker har solcellertaket, går på ren el, effektiviserar och även inkluderar jordbruket. För det står faktiskt på 30% av växthusgasutsläppen. Och det har vi inte pratat om alls idag, men det är ganska viktigt. För det är också så att varje svensk kastar var fjärde påse som man bär hem. Så det här är också en otrolig förlust. Så det är matsvinnet, så det är inte bara mögelsvinnet. Det finns massor att göra. Ja, så där har vi trycket. Och det enda som fattas nu är en tydlig målsättning här. Och ni pratar ju redan om... Vad de två kanske vill också säga. Där. Jag tycker det är jättebra med det här kaffedrickandet. Men ett problem är ju mandatperiodsfokuset. Så jag tycker det vore jättebra inom Paris. Vi bjuder in här. Ni får gärna vara i några av våra lokaler, eller hur? Vi kan ha möte, vi får kaffe. Och ägna majskakor. Och då skulle vi kunna sätta ett generationsmål och kunna sätta vad är det vi kan komma överens om. Och du kan säkert samla ännu fler och vi kan samla Göteborg, hela Stockholm och liksom, säga okej, hur många vd som går med på ett upprop här inför Paris. Skitbra! Vi kommer prata med politiker och sätter gärna mer med er som inte har träffat. Men jag tycker att det bästa trycket det är att vi kan använda våra pengar, rösta med pengarna. Och ni kan göra det genom att använda, se till var ni lägger era pengar när ni är på egna pensionerna. Är det ett jobb, har ni frågat hur de lägger sina pengar så att det styrs bort från det fossila till det gröna. Jätteviktigt, använd era pengar där. Och dessutom, alla de här mejladress. Så att, nu ska jag inte säga det, det är liksom deras namn hos riksdagen.se eller regeringskansliet.se 786-400 eller 405-100. När tre personer har ringt till en person, där är folk står. Kom ihåg, var med dig. Tack. Vad kan jag med? En fantastiskt bra idé som du vill in på. Jag kommer med jättegärna och kan säkert vara med oss vår vd också. Och vi har pratat mycket drivmedel och vi har pratat mycket energi. Och det är ju på något sätt förknippat också med klimat och växthusgaser. Men det är precis som du säger, det är väldigt viktigt att inte glömma bort de här andra delarna också. Vi som företag, och vi gör oss in i att producera förnybara drivmedel. Det är precis som det är för Coop eller för Kia. Otroligt viktigt att titta på vilken råvara är det vi använder. Så att vi inte ersätter ett miljöproblem mot ett annat. Att vi till exempel inte tillverkar förnybar diesel av palmolja som vi vet leder till skövling av regnskog och minskad biodiversity och allt det här. Så att få ihop hela hållbarhetsfrågan, och då är det jätteviktigt att inte bara att ni jobbar tillsammans, men också att vi jobbar tillsammans. Tack. Men då har vi det. Då har vi, de vill ha en inbjudan. Ni måste trycka på. Ni måste sätta en tydlig målsättning. Och sluta prokrastinera helt enkelt. Det går att googla det ordet. Vi måste avrunda det här samtalet. För du ska med tåg. Exakt. Och du har lovat mig att jag ska komma hälsa på i riksdagen eftersom du körde härskarteknik nyss och sa att har du aldrig varit i riksdagen? Så jag ser det som en fördel. Tack så mycket! Däremot så uppfattar jag helt rätt, det var alltså en inbjudan, så vi ses ju i riksdagen. Du är så otydlig med din tågfärsning där. Så kan man gå till Egoteket och lyssna på Klimatet och Kapitalet i samma båt, eller gå till Soppteatern och se föreställningen Frossa. Och i foajén här ute så kan ni dansa loss på något som heter Lunch Moves. Vi ses här igen 13.30 för att prata med miljöminister Åsa Romson. Tack så mycket.